Hej och varmt välkomna hit till Sverige Live här på Vision Sverige. Hörrni, det är måndag, vi har en fantastisk kväll framför oss här. Jag har Emil Gillberg här, jag har André med mig, jag har Inga Pagreus och missionärer från Japan som också jobbar mycket med själavård. Vi har en fantastisk kväll framför oss hörrni. 3 timmar den här kvällen, så från nu klockan 21-22 till och med så kommer vi sända här. Så att du, varmt välkommen hit. Var med, så kommer vi också be den här kvällen. Mot kvällens slut så kommer det bli helt underbart. Så att också att Gud kommer göra mycket mirakler ikväll. Vi kommer tala om ledarskap, om företagande. Vi kommer tala om höra starka vittnesbörd. Det kommer bli väldigt bra. Så du är varmt välkommen hit, hör du. Hörrni, vi har också en insamling där vi planterar träd i Israel. Snarare så här. Vi bjuder in dig att vara med att plantera träd i Israel. 500 kronor för ett träd. Du är också samtidigt med och stöttar sändningarna från Lövhyddofesten som börjar alldeles snart nästa vecka. Är dags för den. Vi ska ha lite mer information om det alldeles snart. Men först hörni, ska vi börja med lovsång. Och du är varmt välkommen hit. Amen. Hörni, där var musik från en tidigare Lövhyddofest som vi och vår moderkanal Vision Norge har spelat in och sänt. Och det är snart dags igen. Så missa inte det nästa vecka. Hörni, jag vill bara dela ett kort ord med dig här innan vi drar igång resten av kvällen. Och jag har sista dagarna bara vilat lite grann i Galaterbrevet. Detta underbara brev som på många sätt innebar en revolution och en reformation för oss, för vår kyrka. Och det har liksom betytt så mycket för dig och mig. För vet du vad? Det har varit en tid där man inte har predikat Jesus, där man liksom har tänkt, och det är så lätt att man kommer in i det i alla fall liksom, utan att någon annan säger så, men att vi behöver kämpa oss till Guds kärlek. Att vi behöver kämpa oss in till himlen, göra massa bra saker. Jag har en vän som tänkte, jag vill vara en kristen. Hon hade liksom inget begrepp om vad det skulle innebära. Hon bestämde sig för jag behöver Gud. Så hon gjorde en lista på allt hon skulle göra rätt. Hon hittade upp, googlade fram 10 Guds bud och liksom, så jag ska hålla dem här. Och hon gjorde allt att försöka hålla det, men hon bara märkte att det går inte. Det håller inte att hålla lagen. Det går liksom inte. Och vet du vad? Ingen av oss kan förtjäna Guds kärlek. Ingen av oss kan kämpa oss till, sträva oss till att bli liksom, så att säga, rättfärdig. Utan alla har vi synd i våra liv, alla har vi syndat. Alla har vi problem, och det är sånt som faktiskt skiljer oss från Gud, från livets källa. Kanske känner en tomhet på insidan. Vet du vad, du behöver Jesus. Och när vi tar emot Jesus, vet du, det står så här i Galaterbrevet, så här, så massa bra grejer. Men en vers som jag bara understrykat under här, som det är så starkt, det är när vi tar emot Jesus, då händer det här att jag är korsfäst med Kristus. Och nu lever inte längre jag, men Kristus lever i mig. Nu är jag korsfäst med Kristus. Och nu lever inte längre jag, men Kristus lever i mig. Och det är det som händer när vi får ta emot Jesus i våra liv. Att vårt gamla jag, det korsfästs. Allt det som rör upp synd och död i våra liv, det korsfästs. Det dör. Jesus stod en gång för 2000 år sedan på korset. Och vet du vad? Där korsfästes din och min synd, din och min skuld, din och min skam. Korsfästes där. Och när vi tar emot honom, vi liksom pekar på det och säger, det där som händer där, det vill jag ska tillhöra mig, jag vill ha del av det. Och då bara genom tro på det, att vi lägger vår tillit till det, så får vi del av det. Och då händer det att då blir jag korsfäst med det. Och så lever Kristus i det nya livet i mig. Och då kan han börja förvandla dig. För Kristus, han uppstod till evigt liv. Han var av evighet, men han uppstod på ett nytt sätt som den första
i raden som vi får följa efter, du och jag, när vi tar emot honom. Och det livet kommer vara in i evigheten, kommer vara in i himlen. En del som tittar kanske just nu sitter och önskar er döden, inte orkar leva någon mer och liksom bara vill dö, för att antingen så vill du bara dö bort från allt som är jobbigt, eller så kanske tänker att det blir bättre i himlen, jag vill dö när jag får det bättre i himlen. Men vet du vad? Det himmelska livet, det kan du få del av redan här och nu när du tar emot Jesus Kristus. För att han lever ett uppståndelseliv. Han lever ett nytt liv. Han är frids första. Han är full av frid. När han får regera i våra liv, då regerar han med frid. Med fred. Och han är underbar i råd, evig fader. Han är mäktig Gud. Och han lämnar dig aldrig. Och det här, du behöver inte ta livet av dig eller någon sån här sak, utan du kan bli korsfäst med Kristus. Och allt det gamla, det kommer fastna där. Vi får spika upp våra synder på korset. Och då så kommer han att börja leva i oss. Vi kan få smaka ett nytt liv. Redan här och nu. Få del av det livet. Och du kan släppa fram mer av det livet. Genom bara, var i bön. Var i Bibeln. Spendera tid med Gud. Låt honom få växa i dig. Och du kommer få se liv som faktiskt är liv från himlen som planteras in i dig. När fridsfursten tar boningen om dig. Bjud in Jesus i ditt liv. Gud välsigne dig. Hörrni, vi ska kolla nu här på ett klipp ifrån Israel. Du får vara med att plantera träd där. Kostar 500 kronor per träd. Och du får vara med och återplantera Israel. Och då är också med stöttare Israel-sändningarna därifrån som kommer nästa vecka. Och vi ska kolla på ett klipp just nu som du får se lite mer om vad som händer från tidigare år. Och det är på norska för att det är vår målkanal. Vi ska göra på svenska sen till nästa år hoppas jag. Men kolla på detta så får du lite mer information om vad som händer och vad som du kan vara med på. Vi står her nå i Neot Kedumim i Israel, hvor vi skal plante flere trær, enda flere trær til den norske Visjon Norge-skogen. Reserve is a special reserve because it's a biblical nature reserve, and it's the only biblical nature reserve in the world. It's quite big for Israel, and what we do here, we only plant biblical plants, only plants that can survive our weather. Her så ser dere våre partnere og seere er med oss, og i år skal vi altså plante 7000 trær. Da får vi altså et sånt lite tre med oss. Vi får faktisk to sånne trær per person. Og så har vi en grønn hake, eller en grønn hakke, og så går vi løs. Her så er det altså blitt område nummer to. Det er første gangen vi planter trær her sånn. For det tidligere så har jo Visjon Norge også vært her nede og plantet flere trær, men det området er fullt opp nå, så det er stappfullt. Vi har fått et nytt område tildelt, så dette blir da område nummer to, som sammen med det første området blir til en kjempestor skog. Tusen takk for at dere har stått med oss i Trær for Israel-aksjonen, og alle bidrag som har kommet inn der og bønnestøtte. Vi er så takknemlige. Vi vet at vi er med på en profetisk handling. Dette kan vi lese om i Bibelen. Og vi er på et bibelsk reservat faktisk, som er unikt i hele verden. Så vi gleder oss sammen med dere der hjemme, og hilser dere. Sier bare shalom fra Israel.
Yes, hörni. Tack att ni är med och uppmuntrar er. Dels tacka alla som har gett tid in hittills. Tack så mycket. Och ni som inte har gett och känner att ni vill ge, så gör det. Jag verkligen uppmuntrar er till att göra det. Det kommer bli så bra, så vackert, hörni. Och jag vill också bara säga här, vi är live där, ser jag på Facebook. Så, ska jag göra så där. Så se allt som ni skriver på Facebook. Så har ni frågor, kommentarer eller har bönämnen, så skriv in här. Ni kan också smsa in. Så ser vi det här. SMS-nummer kommer här nere. Och sitter du vid vanliga tvn, så hör du, tycker du ska gå in på din telefon eller dator just nu. Ha kvar kanalen här, men gå in på Facebook, söka upp oss där. Gå in här och dela det här programmet till dina vänner. Få kan bli frälsta ikväll. Så är det faktiskt. Halleluja. Men hörni, nu har jag med mig Emil Gillsberg här. Varmt välkommen hit. Ja, men tack, tack. Jättekul att ha dig här, broder. Mycket roligt att vara här. Du är från Mora. Mm. Född i Avesta. Men du är från Mora och du håller på Mora. Ja, man har inget val när man bor i Mora. Jag har lite problem här, jag håller på Leksand. Ja. Den här säsongen har ni roligt. Men... Ja, vi får se hur det går. Ja, men du är varmt välkommen hit. Ja. För oss att känna dig sen tidigare, vem är Emil Gillsberg? Ja, jag är 41 år gammal, gift, har två egna barn och sen har vi huset fullt med lite familjehemsplaceringar och kontaktfamilj och lite sånt. Härligt. Jag jobbar på en organisation som heter Blå Bandet, en gammal nykterhetsrörelse. Men så har jag också en annan grej som tar upp mestadels av min tid, och det är att vi håller på att plantera en ny församling i norra Dalarna. Just det. Vi har gjort det i 2,5 år nu och blev offentliga i våras nu. Just det. Och fira regelbundna gudstjänster och bjuder in, och vi växer sakta men säkert. Jättekul, fantastiskt. Mm. Att plantera en församling, varför gör man det? Ja, men för att Gud kallar den till det, man kommer inte undan. Nej, men det finns så mycket människor som behöver Jesus i det här landet. Jag har ju stått i etablerade församlingar 20 år tidigare. Vi etablerade församlingar når en viss kategori av människor. Om man kan förnya en etablerad församling, så når den... Men nya församlingar når nya människor. Ja. Och vi behöver ha en mångfald av olika uttryck. Etablerade församlingar jobbar på sitt sätt, har sina uttryck, sin kulturella genre eller vad man ska säga. Men nya församlingar är fria att liksom bygga någonting helt annorlunda. Och vi ser ändå det i Sverige, att det växer fram en mycket större mångfald av församlingar. Där, den som gillar att gå till Svenska kyrkan kan gå till de församlingarna. Den som gillar att gå till en församling som Hillsong kan göra det. Mm. Och vi skulle behöva den där mångfalden lite varstans i det här landet. Och i det området där jag bor, så är det gamla väckelsebygder. För 150 år sedan fanns det ett baptistkapell i varenda buske. Och idag så är Guds rike trängt tillbaka. Det finns nästan inga frikyrkor, och de som finns är små, de kämpar och de har en hög medelålder. Och då behövs det ett nytt initiativ i den här delen av landet. Just det. Ja. Ni får ju se, många kommer till tro också. Många som är i församling har ju inte varit i församling tidigare. Nej. Vill du berätta lite mer om det och hur det ser ut? Och... Ja, nej, men det blir ju så att man inser att ska vi bygga en ny församling och då inte bygga med att stjäla från de andra församlingarna, för det vill man ju inte göra av jättemånga olika skäl. Men då är det ju andra människor som ännu inte tror, som man måste ha fokus på. Och det där skiftet i huvudet, det blir väldigt viktigt. För plötsligt så börjar man tänka, men allt det vi gör måste präglas av att vi vill nå människor som ännu inte har liksom hört evangelium. Och det gör någonting med mitt språk, det gör någonting med hur jag förklarar begrepp som synd och frälsning och nåd och församling. Jag måste liksom hitta kommunikativa medel att pedagogiskt berätta vad det här innebär. Och det gör någonting med mitt sätt att bygga relationer. Just det. Där jag tycker att jag bygger mer innerliga, mer liksom nära relationer idag. För jag inser att jag kan inte bygga relationer med någon slags
mål att de ska, alltså, jag kan inte med att de ska bli med i min församling, utan jag måste bygga relationer för att jag älskar människor. Och det blir ett skifte i sinnet. Just det. Wow. Mm. Jag ska ta lite mer om det sen. Tänker mig, men du har, ni gör annars också, du och din fru, ni har familjehem. Mm. Det har vi varit i många år. Varför det? Ja, men det... För där tar ni in killar och tjejer då som har lite tufft i livet. Ja, som deras... Och bjuder in dem till ert hem. Ja, nej, men det är för att det finns så stora behov i Sverige. Mm. Och vi fick ett hus av Gud. Mm. Alltså vi köpte ett hus jättebilligt som var jättestort och passar precis våra behov och ligger, det är Moras vackraste hus och sådär. Wow. Ja, tycker jag. Och det här huset är en sån välsignelse för oss. Och så då jag är övertygelsen att har man blivit välsignad så är det för att jag i min tur ska välsigna andra. Jag bor i ett av världens rikaste länder. Jag har fått hela min utbildning betald av andra människors skattepengar. Jag har fri sjukvård i princip. Jag har hur mycket välsignelse som helst som andra människor förvägras. Och då måste jag förvalta det här på ett sätt som kommer andra människor till nytta. Och då ett sätt vi gör det är att amen, då öppnar vi upp vårt hem och människor som barn som har farit illa i livet av olika anledningar eller där deras föräldrar av jättemånga olika skäl inte förmår att vara den förälder de skulle vilja vara så får de ha en plats hos oss. Mm. Och jag menar, Sverige har jättebehov. Vi har 300, förra veckan så presenterades en rapport som visar att 320 000 barn växer upp i hem där de far illa av sina föräldrars alkoholkonsumtion. 320 000 barn. Ja, det är vart sjätte barn i Sverige. Och sen till det kan man lägga den psykiska ohälsan i samhället. Vi kan lägga andra typer av sociala problem som gör att föräldrar inte förmår vara de goda föräldrar de skulle vilja vara. Och då måste det finnas någon som är beredd att fånga upp de här. Och då finns det jättemycket forskning som visar att andra vuxna som träder in och är liksom en positiv kraft in i de här barnens liv har avgörande betydelse. En avgörande skyddsfaktor för att de här barnen ska växa upp och må bra som människor. Ja, visst. Och här tänker jag, här har vi som kristna en jätteuppgift. Därför att vi har system i samhället som ska svara upp mot det här. Men det finns en brist på de här familjehemmen. Och vi skulle kunna erbjuda goda, nyktra miljöer. Vi skulle kunna erbjuda en god gemenskap, en sunda värderingar, hem som mår bra, familjer som trivs tillsammans, kärleksfulla miljöer. Och där som skulle kunna vara till så stor nytta för så många barn. Mm. Och jag sitter, vi är inne i den här svängen så möter vi de här socialsekreterare och handläggare som berättar om vilken otrolig brist på bra familjehem det är. Och jag menar, det brukar avslutas när de fyller 18 år med uppdragen. Och då flyttar barnet ut, eller då är det inte barn längre, men ja. Och vi brukar ha en ny placering på en gång. Yeså. I princip. Och våra handläggare ringer och frågar, kan ni liksom ta en till? Just det. Fler kristna familjer som skulle svara upp mot det här behovet. Eller egentligen bara hyggliga familjer med goda, sunda värderingar. Men är inte det en ansträngning för dig och din vanliga familj som din, och äktenskapet? Alltså ta in barn som mår jobbigt och sådär och som är helt annorlunda. Blir inte det en så jobbig ansträngning? Så man kan tänka och fundera på just den frågan. Nu har ju vi haft väldigt smidiga placeringar. Eller också är vi så suveräna. Nej, men vi har haft jättesmidiga barn och ungdomar. Men det är klart att det är en ansikt. Men man öppnar sitt hjärta. Man tar in dem här i sitt hem. Just det. Så man tänker inte så. Man tänker inte, åh vad jobbigt det här är. Utan de här har blivit en del av vår familj. Och
då en familjemedlem är aldrig jobbig, utan man ger den vård och omsorg och omvårdnad som den här individen behöver. Mm. Och sen måste man ställa det i relation till att vi har det så bra. Mm. Och jag skulle må sämre av, tror jag, att sitta med det här stora fina huset, att köra min fina bil, att liksom ha mina pengar på kontot och inte använda det för att välsigna andra med. Det skulle jag må sämre av. Mm. Wow. Häftigt. Starkt. Vi tar en kort paus här. Hörrni, vi ska höra på en lovsång så vi snart tillbaka. Jag sitter här i TV-studion. Jag har Emil Gilsberg med mig här och också en annan gäst. Men jag vill bara också först lyfta det här. Facebook kan ni följa med på. Sitter du där just nu och tittar, så vill jag bara säga hej och varmt välkommen även till er som är på Facebook. Gå in och dela den här sändningen. Även om ni sitter hemma i vanlig tv-soffan, ta fram telefonen eller paddan. Sök upp Vision Sverige på Facebook. Dela den här sändningen. Så att fler får se. Och hörni, skriv kommentarer, bönämnen. Jag ser att det är flera som hälsar här. Det är flera som skriver in bönämnen här redan. Vi ska be för det sen. Och vi har både nya tittare och en del som finns med varenda kväll här. Från Sverige och Finland och Färöarna. Helt underbart. Så att var med även där, hörni. Men nu har vi också med Emil här. Men även André Andersson. Hallå. Välkommen hit. Så tack, kul att ha dig här. Och jag var på din dotters bröllop här. Yes. Alldeles nyligen, för några veckor sedan. Exakt. Väldigt kul. Det var en härlig dag. Det var en jättekul dag. Mm. Och David är en god vän till mig. Ja. Så kommer du hit. Yes. Kul att vara här. Jättekul. Mm. Välkommen hit. Du ska ta lite igenom Focus Business School. Du ska ta om lite senare. Yes. Ni har en ny kurs på gång. Ja. Men du och Emil har ju någonting gemensamt. Ja. Att ni har familjehem ni också. Precis. Vill du berätta hur det funkar för er? Men det fungerar bra. Vi har öppnat upp vårt hem för en afghansk kille som vi har haft i över 3 år. Och han är en del av vår familj. Han kallar oss mamma och pappa. Mm. Och det känns stort faktiskt att hjälpa honom. Han har många olika trauman med sig. Mm. Övergiven. Fick lämna sitt hem väldigt tidigt. Mm. Han fick börja jobba när han var 6 år. Utslängd hemifrån när han var 13. Flydde till Iran och sen kom till Sverige när han var 14 år. Och har ju mycket som han bär med. Och det har varit underbart att få öppnat upp honom och tagit in honom i våran familj. Wow. Hur gick beslutsprocessen för dig och din hustru och familjen då? Innan det här öppnade upp då? För nu ser man resan så här efter att man kan säga att det var skönt och det är så fint. Men vi var inte riktigt beredda på det här. Nej. Utan vi hade faktiskt hjälpt en annan kille som hade varit i vårt hem. Mm. Som fick ett jobb och tog hand om sina killar. Mm. Och då frågade de, kan inte ni öppna upp? Snälla, kan inte ni öppna upp vårt hem? Mm. Och hade det inte varit för honom att han hade... Den här killen som vi hade hjälpt innan hade bara bett oss att öppna upp vårt hem. Då hade vi inte gjort det. Mm. Wow. Vad är det bästa med att vara familjehem? Det är ju som att fråga, vad är det bästa med att ha barn? Ja. Det ligger en välsignelse i att få dela med sig av det man har. Mm. Det är svårt att sätta ord på, men det ligger en enorm tillfredsställelse i att man får ett ansvar för någon som har ett behov av det jag kan ge. Och så ser man hur den här personen får liksom växa upp och bli mer stabil. Och ändå veta det att jag har gjort en skillnad i den här personens liv. Ja, ni känner att ni får vara med och ge. Liksom. Ja, visst. In i någon person. Att det gör men samhället skillnad. Kan ju inte ge den kärleken som en familj kan ge. Det är helt omöjligt. De måste ha den här kärleken som en mamma, pappa och syskon kan ge. Det är det som formar dem och hjälper dem in i samhället. Och även fast de här fyller 18 så känner ju vi att vi vill ju vara ett stöd för dem hela resan. Just det. Och, så vi kommer behålla kontakten även efteråt. Ja, visst. Mm. Så att han är ju som ett barn i våran familj. Ja.
Så vi så att, och jag tror att varje människa, det är så viktigt att inte människor kommer i utanförskap. Just det. Det vi säger idag när det gäller brottslighet och sånt, så handlar det inte om var folk kommer ifrån, utan det är de människorna, svenskar eller nysvenskar, som hamnar i utanförskap. Mm. Och det är utanförskapet som vi måste, just det, ta bort det gapet. Mm. Och det gör man via närvaro och kärlek. Mm. Precis. Alltså jag satt på en föreläsning förra veckan bara som pratade om riskfaktorer, ja, i liksom all sån här social problematik. Mm. Och oavsett vad det handlar om det är om det är kriminalitet eller missbruk eller ett dåligt psykiskt mående eller risk för olyckor, alla såna här saker som ställer till elände i våra liv, egentligen så bottnar det i att med samma skyddsfaktorer, ett tryggt hem, en trygg familj, en trygg miljö att växa upp i, vuxna, ansvarstagande vuxna i omgivningen som bara liksom svarar upp mot de behov det här barnet har, det är en av en avgörande betydelse. Och jag menar, nu pratar vi jättemycket om gängvåld i samhället, det är ju, och det är en superstor fråga. Och vi har problem med psykisk ohälsa, vi har problem med missbruk och annat. Om det här samhället skulle liksom bara titta på de skyddsfaktorer som finns och faktiskt se till att vi stärker familjerna, så skulle vi komma till rätta med väldigt många av de här problemen som vi bråkar med, som liksom får hantera i svansen sen. Mm. Men vi har inte gjort så i det här landet, utan staten ska ta allt. Just det. Och så tappar vi bort att det finns liksom någonting längre. Som nära relationer är viktiga. Ah. Mm. Har ni fått se då processer? Ni har fått följa den här killen då, och ni har haft flera barn. De kommer in på ett sätt och mår på ett visst sätt. Och så kommer de också in till, ni är ju liksom vitt främmande människor. Och sen så sker en process då. Första veckorna, första dagarna, sen så första åren och så där. Hur är den resan? Nej, men det är både fantastiskt och tufft. Ja. För att det är ju det att de får ju kärlek, men samtidigt brottas de med det de har, det de liksom, för att när de blir trygga, för när man flyr hit och när man är spänd, då orkar man på något sätt, för man går på adrenalin och sånt. Men när man kommer in i kärleken och i värmen, då börjar man slappna av. Mm. Och då måste ett inre helande också börja. Mm. Så att det är ju som en dubbel process. Så att det är härligt att man får hjälpa dem. Men de har också oftast en väldigt tuff resa. Där de bär på mycket förkastelse. De bär på tunga saker som man måste hjälpa dem med. Så adrenalinkick kommer ju oftast, det är fysiskt liksom, att man får en skada så kan man köra på liksom, och märker inte av det. Men känner ni att man även kan ha sorts emotionellt adrenalinkick, så att säga, så att de går på och en sorts emotionellt adrenalinrus? Det finns ju inte, men liksom mer emotionellt att man rullar på. Ja, de är ju tvungna. Chocken är inte i kamp när de ska hit och i början, så är de ju tvungna på något sätt att hålla liksom masken uppe. Ja, och man, alltså, så alla människor fungerar ju så att om man är med om någonting som är emotionellt väldigt traumatiskt, så om man inte förmår att riktigt processa det där, då trycker man ner det i källaren. Mm. Och väldigt många av barn som till slut hamnar i en placering, de har ju sånt med sig. De har varit med om jättemycket saker. Eftersom en placering också, det är det sista socialtjänsten tar till. Mm. Så har man varit med om så många smällar i livet. Och så har man tryckt det och så begraver man det inom sig. Mm. Och sen kommer man i den här trygga miljön. Och då får man ju som familj, man får ju vara beredd på att det här kommer sippra ut. Mm. Och det kommer, och de flesta av de här barnen, de har ingen aning om det. Att det är inte vi som familjehem som egentligen borde vara måltavla för allt det som kommer. Men det är vi som finns där. Mm. Och det får man ju liksom vara beredd på att det händer. Men det som händer också då, det är det att de här barnen
så har de flesta bär de här känslorna av att vara övergiven, att inte passa in, att och skammen över att och skulden över att men det är mitt fel att jag inte får bo med mamma och pappa. Mm. Det är många som bär det. Och att då komma i en familj där jag kan få ett utbrott och vi står kvar ändå. Jag kunde liksom lacka ur och bara skrika och härja och slå sönder inredningen. Men den här familjen är jag välkommen i ändå. I den här familjen finns det förlåtelse. Här finns det nåd. För många av dem vi har haft så har det här varit liksom det revolutionerande i deras liv. Här är en familj som står pall även när jag visar mina allra sämsta sidor. Och det här är ju också en process att när de kommer så vill de passa in och då är allting bara jättemysigt och visar sina allra bästa sidor. Och så går det några månader och sen kommer det här första utbrottet. Lugnar ner sig. Och då skäms de ju jättemycket. Och liksom tänker, nej men nu kommer den här placeringen försvinna, nu kommer inte jag få bo här längre, nu måste jag... Och när man då visar att nej, men vi står kvar, så stärks den där relationen. Det är någonting skumt som händer där man, går igenom en sån process och faktiskt kommer ut och har en starkare relation. Så det blir ju väldigt belönande också att få se det gång på gång hända. Det frestar på, men belöningen är liksom så mycket större. Om man är som kristen familj och funderar på detta, kanske har bud på det längre, det kanske man tänker på det, men nej, men inte vi orkar inte. Liksom. Men vad skulle ni ge för råd? Det finns ju en massa tips såklart, men har ni någonting som du skulle vilja säga eller uppmuntra de som funderar kring detta? Ja, man måste ju, det finns ju många familjer som är familjehem idag och vågar prata med de familjerna och höra hur det är. Och sen är det som så att många av de här placeringarna behöver inte vara jättelånga. En del är ju 17 kanske och det är liksom bara något år kvar eller ett och ett halvt år. Så att de flesta är lite äldre idag också, så att man behöver inte ta in en 5-åring eller 2-åring, utan vill man ha en äldre, prova på, då kan man ta en äldre placering. Och smaka på och känna hur det är. Det är bättre, tror jag, om man har det i sitt hjärta att vilja hjälpa människor, att våga ta ett steg och göra någonting och känna. För att det är ju nästan inte först nåden kommer för någonting först man säger ja. Just det. Det är lite... Sen är det ju, det finns ju så många... idag så finns det ett spann av liksom placeringsmöjligheter. Alltså vår väg in i det var att vi började som det de kallar för kontaktfamilj. Och då var det en helg i månaden som vi tog hand om en liten 2-åring. Han är fortfarande kvar hos oss. Och det har liksom utökats successivt den här placeringen. Det var ett väldigt smidigt sätt för oss att börja. Men en 2-åring som är ganska problemfri. Det finns ju kontakthem och så finns det även avlastningshem. Så det finns ju flera, precis som du säger, som man kan börja med som inte heltid. Jag ska ta en kort paus på det här så vill jag hugga på några fler frågor här. För jag har många fler frågor kring detta. Men hörni, vi tar en kort paus här just nu. Vi är snart tillbaka. Ses snart. Yes, hörni, vi har en underbar kväll här och den är inte slut ännu. Så tack att du är med. Jag fick in bönämnen också här. Vi kommer be mot kvällens slut för dig, hörni. Men hörni, jag har Emil Gelsberg och André Andersson här. Jättekul att ha er här, verkligen. Vi talar om familjehem och under låtsången här, ni har varit igång redan här och snackat om jättemånga olika saker här och olika typer av familjehem och alltså jag har inte koll på det här. Det är ingen som har. Men vi har väl en sak gemensamt, att vi tror ju på Jesus. Precis. Vi tror på en väckelse i Sverige. Och när Jesus öppnar våra hjärtan så tror jag att Gud öppnar våra hem också. Och att då måste vi se de behoven som finns i samhället och hur kan vi öppna upp våra hem för att möta de här behoven. Visst. Och jag tror att det finns en sån förvandlande kraft i hemmet. Verkligen.
Så att, och det behöver kristna få veta, att det går att öppna upp sitt hem för så mycket. Mm. Tror man kan kanske känna sig lite så här rädda, inte för vanen, men så här, för så här, men jag är inte perfekt, eller mitt äktenskap är inte perfekt. Vi bor liksom inte i ett jättefint hus, eller liksom, inte kan väl jag. Ja, fast... har ni känt så också, eller hur ska man? Ja, det är klart man känner. Men väldigt få som tänker så innan man skaffar egna barn. att allting ska vara perfekt innan. Mm. Barn behöver inte man behöver inte en perfekt miljö. Man behöver ha trygghet, man behöver ha kärlek, man behöver ha omvårdnad, mat på bordet. Alltså det är så basala saker. Det finns så stora behov. Mm. Och vi som har mött Jesus och som har allting, vi har så mycket att erbjuda som de här barnen skulle behöva. Mm. Och jag tror att de kristna hem som finns, de är mycket tryggare och bär på mycket mer än vad vi tror. Mm. Och man tänker att, nej, men vad har jag att ge? Men de här hemmen, de har mycket trygghet, de har Jesus, de har så mycket. Så att man kan tänka, bort exkludera sig själv och tror att man har inte så mycket att ge. Ja. Men de här hemmen har otroligt mycket att ge. Mm. Ja. Så att uppmuntra verkligen människor att öppna sina hem. Ja. Vem kan bli sånt här hem då? Så man får ju... hur ska jag se mig kvalificerad, så att säga? Ja. Nej, men man blir ju utredd av socialtjänsten. Mm. Blir man, och man får lämna in utdrag ur belastningsregistret och kronofogden och hela köret. Och så gör de en ganska gedigen undersökning där de hämtar in referenser från andra personer i ditt liv. Och, folk ska, alltså, du blir ju granskad ända in på skinnet. Men det är ganska skönt då när man då får den här stämpeln att du är godkänd. Godkänd av staten. Det skulle man ha velat haft innan man fick egna barn. Man ville att någon hade kollat så att man verkligen klarar av det. Godkänd av staten. Ja, oh, Jesus. Nej, men det jag tänker ju så att det finns så stora behov. Socialtjänsten har behov av det jag kan erbjuda. Tycker de att jag duger för det här, men då är det gott nog för mig. Då behöver inte jag överpröva det och liksom fundera över, är jag verkligen vad som behövs? Men de tycker att jag i alla fall är tillräckligt bra för att motsvara det här barnets behov. Vad säger du, André? Ja, men har man längtan i sitt hjärta och känner att det klappar lite extra när vi pratar om det här, då tycker jag ju att man ska våga att lyssna med som kommun hur man kan gå vidare. Just det. För att jag tror att många troende har ett hjärta för att hjälpa och stötta. Så hör man det här och det klappar lite extra, lyssna med din kommun hur du kan gå vidare. Ja. Och det har varit ett jättetryck på familjehem nu de senaste åren. Med, framförallt när det gäller ensamkommande grabbar. Har ni också ensamkommande? Eller? Ja, vi har haft någon sån placering. Ja. Har vi. Men de flesta placeringar vi har haft, det är svenska barn som av olika anledningar inte kan bo med sina föräldrar. Och det kan vara allt möjligt. Det kan vara något. Ja, men något i stil med att det finns missbruk i familjen. Det har inte vi haft. Men det kan lika gärna vara att det finns en förälder som är ensamstående som har en sjukdom. Just det. Som gör att den här föräldern inte kan finnas där för barnet. Det kan vara så att det finns att barnet har en problematik som gör att det synkar inte riktigt med familjen. Det finns så många olika. Vi tror ibland att familjehemsplaceringar det är lite stigmatiserat och det är barn som har farit väldigt illa, men ibland så är det liksom bara det att det har hänt saker i den här familjens liv som är jobbigt. Ja, som gör att det här barnet inte får det som barnet behöver. Och då behöver samhället träda in. Och det kan vara jättefina familjer där det bara har blivit knasigt av olika skäl. Så att man behöver inte vara rädd. Och sen är det ju också så att det blir en synknings, en matchningsprocess där man känner att man ska liksom passa med den här placeringen man får. Jag tror ju också att vi skördar lite frukt
av vad det vad våra politiker har skördat fram där vi liksom där man har jobbat mot död åt familjen, man har jobbat mot det där. Så att jag tror att vi måste vakna upp och se i församlingen att vi skördar någonting som man har jobbat socialdemokratin och många krafter här i Sverige har jobbat stenhårt mot och vi kommer att se det. Så att jag tror att vi måste öppna våra hem, för det här är en skörd av det beteendet att man vill försöka omintetgöra familjen. Och ja. Då får man också stå upp då och vara familj. Vara familj. För att, precis. Och evangelium, det är ju befrielse från fördärvsmakterna. Allt det som hemsöker vårt samhälle, allt det som vill ödelägga och skapa förvirring hos människor och slå sönder familjer och få människor att må dåligt. Och då är det, vi bekämpar det genom evangelium, genom att förkunna, genom att föra människor till tro, men också genom allt det andra vi gör. Så på missionsfältet har det här aldrig varit något problem. Där har vi byggt sjukhus och vi har byggt bibelskolor. Vi har jobbat på flera håll. Och det här skulle vi behöva göra i Sverige också, se att det ligger en genuint kristen kallelse i att faktiskt kliva in och vara vara en skyddsfaktor för barn som har det besvärligt. Inte liksom med ambition att nu de här barnen ska liksom bli frälsta, och det är jättefantastiskt om det blir så, men målet kan inte vara det, utan målet är att vi ska ge det här barnet trygghet och kärlek och omvårdnad. Fred som skriver på Facebook här just nu så här: ber om beskydd för alla barn och Jesus blods beskydd över alla barn och be att Jesus ska hjälpa alla barnen, amen. Och så fler som skriver om det, och barnen behöver ju trygghet och det är också kanske skönt att få se att det finns, för man tänker sig, man har ett stigma som du säger, man hamnar i familjehem och sånt där, men att få se att det finns trygga, fina familjer som lyser av Jesu liv, förlåtelse och nåd och upprättelse som de får då komma hem till när det är så mycket stigma och det är så jobbigt, så mycket jobbiga känslor kring detta. Att få landa någonstans där det finns värme, kärlek och frid. Och så, man behöver ju inte bli familjehem. Alltså, det finns en norsk undersökning. Jag jobbar en del med såna här frågor. Så att men det finns en norsk undersökning man gjorde för några år sedan där man konstaterar att det finns 320 000 barn som växer upp i hem där de far illa av föräldrarnas alkoholbruk. I en norsk undersökning så var det 68% av de vuxna som kände en oro för ett barn i sin närhet. 320 000 barn, det är vart sjätte barn. Det innebär att varenda svensk känner ett barn som far illa av sina föräldrars alkoholkonsumtion. 68% av norrmännen sa det. 18% av befolkningen hade gjort någonting i förhållande till det barnet som kunde tolkas som en omsorgshandling. Alltså bara liksom ser barnet, bekräftar barnet. 18%. Och så visade det sig samtidigt att det här är en avgörande skyddsfaktor för ett barn. Att det finns andra vuxna som ser barnet, bekräftar det, liksom tar det till sig. Behöver inte göra mycket. Bara liksom säga, hej, du, jag ser hur du har det. Behöver du prata någon gång så finns jag här. Behöver du en trygg famn så finns jag här. Det här kan man göra. Om du är en medkännande granne eller om du är ledare i en barnverksamhet i kyrkan eller bara en besökare i kyrkan och ser något annat barn det finns tusen sätt som vi kan agera i förhållande till vår omgivning som faktiskt har en avgörande betydelse i de här barnens liv utan att liksom kliva in och bli familjehem för det men att bara finnas det där. Det är superviktigt. Och det här gör vi alldeles för lite, för att vi vill inte lägga oss i. Och framförallt om det handlar om missbruk eller en psykisk sjukdom i familjen eller något sånt där, och man ser att det här barnet får illa, men då skyggar vi lite istället. Och så tänker vi, det rör inte mig, det angår inte mig, jag ska inte lägga mig i. När vi egentligen borde göra tvärtom. Vi borde kliva fram till det här barnet, möta det och uppmärksamma det. Wow. Vad säger du, André? Nej, men jag vet, min fru Susanne, hon hade en jobbig händelse i sin uppväxt och handlade i en familj under en kortare period, något halvår, och då hade hon haft det väldigt jobbigt i sin familj, och i den familjen så fick hon möta Jesus. I den familjen så
De tog henne med till kyrkan till, ja. Och i Alftenskyrkan, och där fick hon ta emot Jesus. Wow. Och jag vet, den här korta, hon var bara kanske ett halvår i ett fosterhem. Mm. Och jag vet vad otroligt mycket det betydde för henne under den här stormiga, korta perioden som var i henne. Så fick hon lyftas ur, komma till en familj, och genom det så fick hon möta Jesus. Få evighetsliv dessutom. Få evigt liv, ja. På köpet. Precis. Fantastiskt. Så att jag ser ju det, hur viktigt det är. Jesus. Hon fick komma in, tror jag, var runt ett halvår. Och det är som du säger, det kan vara en kortare period. Men de här hemmen, hade inte de funnits, hade inte den här, de här troende öppnat upp sitt hem och gjort det här. Då hade inte den här platsen, för att vi i alla våra hem kan komma i krissituationer. Ja. Och då ska inte barn komma i kläm. Nej, visst. Och därför tror jag att det är otroligt viktigt att vi öppnar upp våra hem. Mm. Härligt. Kort. Så jag tar en kort paus här. Vi ska komma tillbaka till det. För vi ska komma till en annan sak som ni har ett hjärta för. Och det är ju alltså ledarskap och mångfald i ledarskap. Mm. Någonting helt annat. Vi ska ta en kort paus här bara och kolla på ett reportage från Israel. För du vet att du kan vara med den här veckan. Vi har varit på några veckor här nu. Vi håller fortfarande på och har en kampanj för att plantera träd i Israel. 500 kronor per träd. Du kan göra skillnad. Du kan göra Israel grönt. Du kan vara till välsignelse för Israel. Och samtidigt är också med och stöttar sändningarna från Lövhyddefesten som är alldeles snart, nästa vecka faktiskt. Så kolla på detta så får du se lite mer information om vad som händer och vad du kan göra. Så vi är snart tillbaka. We are now standing on the hill of milk and honey, where the Vision Norge forest is planted. Selv om Neot Kedumim-parken består av enorme områder med skog, planter, blomster og store sletter, så er det trangt om plassen her i dag. For Løvhyttefesten gir noen ekstra fridager, og da valfarter folk til dette området. For å lære, for å slappe av. Neot Kedumim reklameres som en bibelsk vandring, hvor vi dukker inn i en verden av lignelser, og hvor Jesu ord blir levende. Dette er en vandring for øynene, men også for hørselen, og ikke minst lukten av det hellige landet. Hadas. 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 The other name of, you can rub it in your hands, the leaves, and smell them. Miriam Laur er den som har ansvaret for å informere utenlandske gjester til den enorme parken. Og det er ganske mange som kommer. Busslaster med folk fra alle kanter. Mange fra Norge, men ikke med samme ønske og oppdrag som Visjon Norge. Ja, her har vi altså det synlige beviset på at området vi nå går inn i, det er et område som Visjon Norge da skal få lov til å disponere til å plante trær her i Israel. Visjon Norge, I want to tell you, you came to us as a gift from God, because we here, we want to keep this place as a biblical nature reserve. And you help us in this important mission by donating the money to plant those trees and to maintain the reserve. So it will continue to be a nature reserve as it was planned to be. And it's a very special place, unique in the world, the only biblical landscape reserve. Thank you. Stedet trues til stadighet av ivrige utbyggere. Deler av et så stort område med skog og planter bør utnyttes til boligformål, sies det. Men ifølge Miriam kommer ikke det til å skje. You know, it's very easy for all the people who want to just take the land and buy another city, more buildings, you know? Real estate people, they would love to have this place for themselves, because now we are in the middle of the country. When we started, it was the border. Det er over 400 forskjellige plantearter her, alle lokale fra dette området, som ligger mellom Jerusalem og Tel Aviv. Yeah, see, that's a young oak, you see? And it takes time for an oak to grow. That's right. It grows very slowly. Yeah. Det er bare 30 dager i året med regn i dette området. Men det er nok til å få et fantastisk fargeliv og vekst her.
For alt av det som åpenbares plantet og blitt til i et land som flyter over av melk og honning, for å holde oss til Bibelens tekst. For det Bibelen som grunnlaget for det Miriam og de andre rundt 40 ansatte holder seg til når de skal fortelle om stedet. Og med knappe ressurser ønsker de prosjekter som det Visjon Norge nå i gang med hjertelig velkommen. Jesus, tack att du är med. Tack alla ni som har gett in och skänkt in hittills. Gud välsigna er verkligen för er gåva, och den kommer att göra skillnad på så många sätt verkligen. Så om ni funtar på att ge en gåva, liksom var med, så var med. Det gör skillnad, det blir vackert. Och du ger någonting som faktiskt kommer bestå. De här träden kommer vara kvar där. Jag vet inte hur länge träd står, men det kommer bli jättevackert. Du får verkligen göra skillnad. Så var med, och Gud välsigne er, och tack för ni som varit med redan. Hörrni, vi har ju så schysst här, och bara sitter och snackar. Det här var en hel damm, och vi säger att era hustrur måste komma hit och berätta. Också, för det här är ju så hjärtegripande, det är viktigt, det är starkt, det gör skillnad det här också, va? Mm. Och har man fått Jesus så har man någonting att ge. Mm. Även liksom i privata livet, så att säga, inte bara på stan när vi ser det på jobbet, men här är ju hemmet. Ja, ja. Verkligen, så det står sagt. Men vi ska skifta lite ämne, ska försöka i alla fall. För att någonting som ni också har gemensamt, det är ju en person för ledarskap och för mångfalden i det. Du och jag talade tidigare här under dagen om just med de tjänstegåvorna och du berättar, du vet, jag fick höra här hur du berättade i din församling där. Du hade en syn på en församlingsplanterare som du är. Så du sa att nej, jag är inte en sån person. Liksom. Precis, precis. Jag är ju så här, det passar inte alls till. Men du får komma in och se att du ändå fungerar i den tjänsten, helt uppenbart. Ja, och sen har du människor som kompletterar dig. Ja. Nej, men jag har tänkt så. Jag upplevde min kallelse när jag var 16 år. Och så förebilder är jätteviktigt. Och så är jag 16 år, och så tittar jag runt omkring mig, vem kan jag ta rygg på? Vem är det som är som jag? Och så tittar jag på alla de här stora duktiga pastorerna, jag är jättebegåvad, och så tänker jag, det är som där man ska vara. Och jag kände rätt ofta att det där skaver. Det där är inte riktigt jag. Och så hör jag, liksom, man växer upp i en församling, man hör förväntningarna som är på en pastor. Det motsvarar nästan aldrig vem jag är. För att jag är en annan typ av person. Kallelsen ändå så stark, så man liksom följer den vägen. Och så till slut så börjar man få förebilder sådär, som man känner, men de där är jag lite lik. Så gjorde vi ett personlighetstest som pastorer. Vi gick en pastorsakademi, det var jättebra, suveränt var det. Men vi började med att göra ett personlighetstest. Man delas in i fyra rutor sådär, och ni vet hur den här fungerar. Och då visade det sig att hälften av Sveriges pingstpastorer låg i en ruta, den som var omsorgsfull och det var roligt att fika med dem, de var trevliga och goa och snälla, allt sådär som jag inte är. Och sen var det typ en fjärdedel som var de här duktiga byråkraterna, duktiga paragrafmänniskorna, duktiga lärare, undervisa. Och så några stycken som är de här som är duktiga på att inspirera och har 1000 järn i elden, har 2000 projekt på gång, men ingenting riktigt blir ros i hamn, men de finns där. Så var det 5%. Som tillhör den rutan som jag hamnar i. Som det här personlighetstestet kallar för producer. De som inte bryr sig så mycket om vad andra människor tycker, utan man kör på. Och så råkar man köra över några stycken längs vägen. Men det gjorde det är liksom, men vi är ändå på väg åt rätt håll. Det var 5%. Inser jag då att de förebilder jag har haft, som jag verkligen har blivit mina förebilder, de befinner sig i samma ruta som jag. Och så börjar jag reflektera över, Bibeln talar om 5 tjänstegåvor.
som sinsemellan är jätteolika. Men du kan ju bara ställa Paulus och Barnabas bredvid varandra. Alltså en utpräglad apostel, en utpräglad herde. Där Paulus, han skåpar ut Johannes Markus och säger, ja, men vill inte han följa med, då struntar vi honom. Mm. Och Barnabas säger, men du måste ju ta hand om honom. Kom, Johannes, du kan följa med mig. Mm. Vi struntar i Paulus. Jag raljerar. Men det är alltså... Vi behöver mångfald, ja. Vi behöver ha många olika typer. Och jag tänker att, jag tänker likadant när Paulus talar om andliga nådegåvor. Mm. Och man kan ju fundera, varför har han två helt olika listor i första Korinthierbrevet 12 och Romarbrevet 12? Det är liksom det är olika listor av nådegåvor. Precis. Och det, på något sätt så tycker jag att det där signalerar att det finns en mångfald. Mm. Det finns, så sa det tidigare idag att tittar man på en blomsteräng så är det inte bara en sorts blomma. Det finns inte bara en sorts träd. Det är inte bara en sorts människor. Utan vi är olika. Och därför så behöver även i ledarskap behöver det finnas en mångfald. Och ibland så blir vi så... Vi skapar de här mallarna. En pastor ska vara sån här. Och de som då inte lever upp till det, var ska de vara? De som inte motsvarar de där förväntningarna. Jag tänker, vi satt och pratade här tidigare idag om människor som bär en annan kallelse, lika stark, en kallelse till tjänst, men som inte tar vägen via församling utan kanske vara entreprenör eller göra något annat, jobba med tv eller något sånt där. Det är inte en traditionell församlingstjänst, men det är precis lika mycket en tydlig kallelse från Gud. Mm. Och jag tror att vi skulle behöva prata om den mångfalden, prata om att Gud vill så mycket mer och behöver så många, han har så många fler verktyg i sin verktygslåda. Mm. Men våra normer snävar av ibland. Är vi dåliga på att skapa mångfald, eller liksom tillåta mångfald i kyrkan? Vad tycker du? Ja, det är ju på ett sätt har det varit vissa grupper som har fått framträda i alla fall i kyrkan. Och i början på 90-talet när jag gick bibelskolan så upplevde jag att Gud talar till mig om saker, men också började han tala till mig om entreprenörskap och börja starta företag. Och han kunde tala om det här samtidigt som att kanske åka på missionsresa och göra saker i företaget. Det gick hand i hand. Mm. Och jag tror att det är viktigt att fler får synas på plattformen så att fler får andra förebilder i kyrkan. För att jag tror att det finns så många sätt att få utlopp för sin kallelse. Mm. Och jag tror att många har den i näringslivet. Många har den på sitt arbetsplats. Vi pratar om som busschaufför, sjuksköterska, lärare, vad som helst. Mm. Eller entreprenör som jag är. Mm. Att där finns en kallelse att tjäna Gud. Men hur vet jag då om man ser olika kallelser? För vissa saker blir så här bara inte alls en bra förebild, så att säga. Utan karaktär och sådär. Men samtidigt som du sa att vissa har ett personligt drag som man inte är herde, men det ändå behövs att säga. Det kan kännas, men man ska ju ta hand om alla människor. Men liksom, hur vet jag att en ledarkaraktär så att säga, är av biblisk princip? Som att det är liksom, att de bär Kristus i sig. Om jag tänker att en kristen ledare, i vilket fall det ens må vara, ska vara så här. Men om man då tänker att det finns en mångfald. Mm. Men hur känner jag en Jesus i de olika så att säga ledartyperna eller jag tänker att förstår du frågan? Jag tänker att Paulus är ganska, när Paulus talar om ledarskap så har han två ord han återkommer till. Alltså dels har du Filipperbrevet när han ska skriva ett rekommendationsbrev för Timoteus. Han ska skicka Timoteus till dem. Och då skulle man kunna tänka sig att han listar en lång rad med karaktärsdrag som Timoteus har, som gör honom lämpad för den här tjänsten. Men det gör han inte, utan det enda Paulus skriver är jag har ingen annan med samma förmåga att känna det rätta ansvaret för er. Mm. Alla andra tänker bara på sitt. Så att det där är tydligen superviktigt i Nya Testamentet. Att vara någon som känner ett ansvar för de man är satt och vaka över och inte tänka på sitt eget. Och sen säger han ju gång på gång, ta mig till föredöme.
Använd mig som förebild. Jag har Jesus som förebild. Om du tycker att det är lite jobbigt, så titta på mig då. Och så säger han till Timoteus att du ska vara en förebild. Och ordet som används är ju liksom, du ska vara mallen. Andra ska kunna göra det som du gör. Varje beslut du fattar, varje liksom, steg du tar, ska du tänka efter. Jag är en ledare som tar ansvar för dem jag är satt att leda. Det vill säga, jag multiplicerar mig själv. Både mina bra sidor och mina dåliga sidor. Och då måste jag jobba så pass mycket med mina dåliga sidor att jag kan komma till en punkt där jag känner att ja, andra kan ta efter mig i det här. Och det är inställningen man ska titta efter på hos en ledare, tänker jag. Att det är någon som faktiskt jobbar med sig själv för att bli en bra förebild. Just och som det. Känner ett ansvar. Jag tänker att den är en ledare som är den som är först i kyrkan på morgonen och ser till så att allting fungerar som det ska och stannar till allra sist och ser till så att allting är undanplockat. Alltså den som känner den här passionen. Jag tror att den lokala församlingen, det här är ju inte bortkopplat från den lokala församlingen. Jag tycker det är en väldigt härlig träningsplats där ledare får tränas och utvecklas. Att bara gå in och jobba med söndagsskola, att gå in och jobba i församlingen som ungdomsledare eller ta ansvar i den lokala församlingen. Där tränas vi och fostras i karaktär och ledarskap. Och att kanske vara en bönegruppsledare och olika saker. Ja. Och sen utifrån där, för det handlar ju om att jobba med människor och ta ansvar för människor. Och det kan man göra i församlingen. Ja. Och där tränas man och slipar. För att man kan inte komma in i församlingen och jobba med människor utan att lära sig betjäna människor, älska människor. Och där slipas man och tränas man. Och då kan man också utifrån det utföra sitt ledarskap vad man än är sen. Just det. Så att det är där det måste slipas, järn skärper järn. Man måste komma i den här. För man kan inte vara en isolerad ö och tro att man kan tränas som en ledare. Utan man måste vara i friktion med andra människor för att formas till en ledare. Ledarskap är att slipas. Ja. Och man måste omge sig med människor som är olika en själv. Alltså återigen mångfalden. Jag har suttit i ledarskap i församlingar där alla ledare verkar tillhöra samma tjänstegåva. Och det blir ganska, alltså alla tänker likadant, alla springer åt samma håll, alla gör likadant. Och det blir mysigt, men det blir liksom väldigt enkelriktat. Och vi gillar inte riktigt att ha den där friktionen. Men nu i det ledarskap vi har i vår församlingsplantering nu, där vi har satt ihop ett gäng av dem vi har. Så och nu får hon ju, om hon tittar på det här, Elisabeth, så får hon ju förlåta mig. Men min svägerska, Elisabeth, hon är så olik mig det går att vara. Och vi umgås jättemycket. Och jag är en ganska introvert och resultatinriktad människa som jag har en målsättning och jag tänker det är dit vi ska gå. Om folk vill följa med, ja men fine. Vill de ställa sig i vägen, men då får de vara beredda på att bli överkörda. Ja. Typ så. Hon är precis tvärtom. Hon tänker, ja men det är väl bra om vi når målet någon gång. Men nu har jag en människa här som jag är intresserad av, som är mysig att prata med. Och så sitter hon och pratar med den här människan och det är mysigt och trevligt och gosigt. Och liksom, att klockan går, ja det gör inte så mycket. Ja, men det är så att det är hon och jag som har de tydligaste diskussionerna i vårt ledarteam. Och ibland, emellanåt blir osams. Men det är henne jag uppskattar allra mest. Det är för att det är hon som får mig att skärpa till mig. Det är hon som får mig att inse att ja, men nu är jag på väg åt det här hållet. Och så står det en människa i vägen. Jag kan inte köra över den här även om jag skulle vilja. Hon bromsar mig ibland och hon utmanar mig. Och det finns ju också en förmåga hos en ledare att känna in och anpassa sig efter vad. Jag kan inte vara i mitt hörn hela tiden, utan jag måste sträcka mig för att möta andra människor.
Och när vi, ju mer vi umgås med andra som är olika oss, desto bättre blir vi på det att bemöta olika människor på olika sätt. Mm. Och därför så behöver vi den här mångfalden av den anledningen också. Mm. Det här tycker jag, det här är den stora sorgen med att, att jag upplever att ofta så, så bygger vi församlingsledningar som består mycket av kanske herdar och så har vi en och annan evangelist och någon profet kan vara bra och sådär, men vi inte har så många apostlar, de, de ställer bara till det typ. Och så, men vi, vi bygger med fokus på herdeskapet och herden blir normen och då, då blir det liksom ja, men då blir det enkelriktat och så blir det en lite snäv roll. Ja, fler måste ju fram tycker jag och synas och leda församlingen för att det, det, församlingen, alltså herden har ju en viktig roll men jag tror att ibland så har vi överbetonat herdens roll. Vi ska våga vara olika alltså. Ja, precis. Jag menar, våga lyfta fram det i kyrkan. Precis, och vi, vi måste, fler måste få ett utrymme och det är viktigt för många att se fler. Ja, verkligen. Det här kan vi ju snacka väldigt mycket mer om. Men vi, vi behöver gå vidare i programmet. Natten är ung, men vi ska ha mycket kvar som ska hända. Du kommer tillbaka. Yes. Tala om Focus Business School. Yes. Och Emil, tack att du var här. Ja, men kul tack så mycket. Dig och tack för att du bara delar med av det som du bär på, det som du brinner för. Välkommen tillbaka. Ja, men jag vill höra mer faktiskt. Men, jättekul. Jag har svårt att bryta här. Men vi behöver gå vidare. För att vi ska ha in Inga Pagreus alldeles snart. En fantastisk människa. Många känner henne som en av de här underbara diakonerna i Klara kyrka. Hon har så mycket att berätta om det. Och vi ska också höra hur hon blev frälst faktiskt. Men först ska vi höra på en lovsång. Så kommer jag in här snart igen med Inga Pagreus. Snart tillbaka. Häng kvar. Och hörni, dela den här sändningen också. Dela, dela, dela. På Facebook och på andra sätt. För det här kommer bli väldigt bra fortsatt också. Gud välsigne dig. Vi är snart tillbaka. Yes, hörni. Underbara tittare. Vi är tillbaka. Och vet ni vad? Nu har jag med mig en gäst som jag vill ta med mig. Sen start nästan. Eller faktiskt sedan start. Underbar förebild. Älskad av många. Tror inte att hon är hatad av många helst, hon är nog älskad av alla. Inga Pagreus, välkommen hit. Hej, tack Kristoffer. Jättekul att ha dig här. Ja, men detsamma. Få vara här hos dig. Ja. Det känns jättefint, verkligen. Jättekul. Ja. Du har jobbat med min pappa. Ja, det har jag gjort. Och med morfar. Ja, precis. I Järfälla. I Järfälla. Ja. Och vi har fått med oss tillsammans flera gånger. Ja, det har vi gjort. I Klara kyrka. Så kul när man kommer hit till Klara kyrka. Det var länge sedan nu, men så kommer du och säger, men nu ska vi fira liksom ledamässan tillsammans. Jag kom snart. Väldigt kul. Ja. Halleluja. Välkommen. Är det bra med dig? Ja, det känns jättebra. Ja, härligt. Jag har det så bra i livet. Underbart. Jag är så tacksam, Kristoffer. Tacksam till Gud, tacksam till, ja, till allt faktiskt. Vad är du tacksam för då? Ja, att jag får vara troende på Jesus. Att jag får honom i mitt liv. Mm. Att jag har så många underbara människor, många vänner, fin familj. Jag tycker jag har så mycket att vara tacksam för. Ja. Verkligen. Tack Jesus, mäktigt. Du har ju varit i Klara kyrka väldigt länge. Många har ju sett dig. Har man varit i Klara kyrka så måste man nästan ha sett dig där. Ja, nästan kanske. Du, du, på många sätt så är du och Karl-Erik Salberg, skulle jag säga, kanske är de som är nästan mest kända som Klara. Ja, det var. För många är det nog så i alla fall. Ja, det tror jag nog. Vi startar ju upp i alla fall. Du kom dit 90. Ja, jag kom dit 90 på hösten som praktikant. När kom han dit då? Han kom dit 89. Precis. Ja, så han var lite före mig. Men inte mycket? Nej. Och det fanns ju nästan ingenting där då, vet du. Nej. Nästan inga människor. Och skulle du stänga kyrkan? Ja, jag var på fåtal där. Men då ville de satsa. Och Klara kyrka skulle vara diakonins kyrka. Just det. Social verksamhet. Mm. Och så fick det ju bli. Och det var väldigt få människor där då. Men, men vi började gå ut, vet du. Och söka upp de förlorade. Ja. Och så det började. Ja. Vi visste inte hur man skulle utföra det här arbetet. Nej, allting var nytt. Allt var nytt. Det var så kul att höra kollegor stå. Vet du om du var med då när... Det måste ha varit innan du kom när det här... Var en frälsningsofficer som kom och sa, vi måste gå ut. Ja, precis. Det var och så, precis han sa, nej det ska vi inte. Men då var han döv, den här officeren. Ja. Så då, han såg ett ja. Ja, och så gick de ut. Ja. På Malmskillnadsgatan måste det ha varit från början. Ja, med fika. Och sen så kom du strax in där. Ja, precis. Och vi var där ute också. Ja.
och friska människor och ville föra dem till Jesus och föra hem dem. Ja. Och att de skulle få lära känna Jesus. Ja. Så började det. Och du har varit där sedan dess. Nu är du pensionär, men du är kvar. Ja, jag är kvar. Och jag är så tacksam. Volontär. Att du får fortsätta det här fina arbetet. Ja. Det känns jättefint. Jättefina medarbetare nu. Kan du dela något av ditt starkaste... Du kanske har flera, men om du tar något av dina starkaste minnen från... Från när du varit ute på kvällarna utanför Klara kyrka, på gatorna, på Malmskillnad, ja. På Plattan och sådär. Ja, det är ju väldigt många. Man får ju väldigt nära, fina möten faktiskt. Ja. Människor vill ju verkligen prata. Mm. De har ju ingen att berätta om sitt liv för. Just det. Varken glädjeämnen eller sorgeämnen. Mm. Så att man får väldigt lätt fina samtal här, tycker jag. Just det. Men jag kan berätta om någonting som hände nästan i början. Mm. När jag gick mycket på Malmskillnadsgatan tillsammans med en vän. Vi gick där fram och tillbaka. Och så bad vi och ville få kontakt. Mm. Och då stod det en jättevacker kvinna där. Och jag tänkte så här, wow, hon är Bergs fotomodell. Mm. Men jag förstod ju varför hon stod där. Ja. Så när jag passerade henne så sa jag till henne, du är välkommen till Klara kyrka. Mm. Och jag tänkte, hon kommer ju aldrig att komma. Vet du, nästa dag så stod hon där i Klara kyrka. Mm. Så sa hon, du sa ju att jag skulle komma, sa hon. Och vi blev så goda vänner. Mm. Men hon lever inte idag, men hon fick en tro. Hon fick en tro? Ja, hon fick en tro. Fantastiskt. Ja, är det slitsamt? Man ser ju, det måste jag säga att många komma därifrån. Ja. Och sen måste man också få se många som inte kom därifrån. Ja. För att säga. Väldigt många som har avlidit faktiskt. Mm. Överdoser och det är klart, det är mycket sorg. Det måste vara slitsamt också att se det. Ja, men jag tänker, vet du, att de kommer hem till Jesus för de har haft det så tufft. De orkar inte mer. Mm. För de har haft det väldigt, väldigt tufft i sina liv och kämpar jättemycket. Att vara i droger, det är ett arbete dygnet runt, vet du. Mm. På Malmskillnadsgatan eller i kriminalitet, så att... De sliter oerhört mycket. Och är man aktiv i ett missbruk så går man ner sig. Man tappar vikt. Mm. Det är väldigt sorgligt att se en människa gå ner sig. Verkligen. Ja, så visst, det är sorgligt att när ens vänner dör. Men jag tänker ändå att Jesus är så barmhärtig. Jag tänker alltid, han sträcker ner sina armar, vet du, och säger. Visst. Välkommen hem! Yes. Du har kämpat så mycket. Mm. Så tar Jesus dem så här. Mm. Så tänker jag att det är. Amen. Ja. Nu fokuserar många människor till tro där. Ja. Och i Klara kyrkan. Ni har fått se så otroligt mycket ju. Precis. Men det viktigaste är ju sen efterarbetet. Mm. För när en människa har fått möta Jesus. Mm. Det är då det börjar egentligen. Mm. Att återta sitt liv. Att få ordning på sitt liv. Få ett hem. Få tillbaka sina barn. Precis. Det kan ta många, många år, vet du. Mm. Men det är underbart att följa en människa. Mm. Följa henne i sorg, följa henne i glädje, följa hennes kamp och se vad som sker med en människa när hon har tagit emot Jesus. För det är något som sker. Det, så är det bara. Mm. Och du är ju diakon, diakonissa. Ja, precis. Jag viger till diakonissa, så sa han. Jag inte var du själv på Ersta. Ja. Jag viger till diakonissor och diakon, sa han, för det var en man. Mm. Ja. Var att vara diakonissa? Hur? Vad är att vara? Ja, vad är det egentligen? Det är att bära ut Jesus i ord och handling, i kärlek. Att finnas för människor, att lyssna på människor. Att, ja, jag anser ju i alla fall att man ska föra dem till Jesus. Men det är inte så självklart idag, Svenska kyrkan faktiskt. Nej, det får man ju erkänna. Ja, precis. Men jag tycker att det är så. För det är då som det kan bli en förvandling. Visst. Så att, men det kanske man inte får göra första dagen. Men någon gång för att... Man får vandra. Man får vandra. Man får vandra med människor. Och välkomna dem in i kyrkan. Just det. För kommer de dit och ser att det finns en kärlek där. Mm. Att här finns det människor som bryr sig. Då brukar det bli så i alla fall. Precis. Så småningom att man kan ta det här steget. Ja. Vi kan ju mycket tålamod, antar jag. Jobba långsiktigt och vandra med och vara diakon och få se problem. Och en del kommer ut snabbt och en del kommer ut och sen kommer tillbaka med nya problem. Och
Det kan ju vara så att aktivitet är trasigt just och det tar tid att lappa ihop det. Ja, lappa och laga. Men jag har tänkt så här nästan från början. Mm. Att när jag möter en människa, att jag liksom ser lite var hon befinner sig. Mm. Och då tänker jag så här att ja, kanske jag ska ägna min tid 10% till henne. Att lyssna, fika och så. Mm. Och sen kanske det kommer en dag när hon säger att nu vill jag ha en förändring. Mm. Då är det 100%. Mm. Och så att jag tror man lär sig när man jobbar länge med människor som har det tufft. Att se när behöver en människa hjälp till 100%. Mm. Eller när behöver hon bara fika, bli sedd, bli älskad, få en kram. Mm. Så att jag tror man lär sig det så småningom faktiskt. Ja, just det. Mm. Vi kan ta en kort paus här. Men du har ju inte alltid känt Jesus. Nej, det är sant. Jag vill höra om det. Ja, det vill jag gärna. Vi ska ta en kort paus bara här. Men vi är snart tillbaka. Du kan också skicka in dina böneämnen. Och om du vill ha förbön så kommer vi be här mot kvällens slut. Så skriv in. Det har kommit in flera här, se på min padda här redan. Och du kan också skicka in på Facebook eller du kan ringa in dem. Telefonen kommer stå här nere eller på SMS, skicka till telefonnummer 72721. Skriver du bara bön först, det är som kodord så att det kommer till rätt plats. Skriver inte bön innan så kommer det inte komma någonstans. Så skriv till 72721, skriv bön först. Och sen efter det så skriver du ditt böneämne. Och då kommer det rätt in hit i studion så ska vi be för dig här sen ikväll. Så att gör det om du vill ha förbön. Men vi ska höra på en lovsång nu så vi är alldeles snart tillbaka. Och då ska vi få höra hur Inga mötte Jesus. Snart här.
Så underbar lovsång. Det här var ju också då från en tidigare Lövhyddofest och snart så kommer vi sända därifrån. Nästa vecka på måndag faktiskt så börjar vi sända. Så var med på det. Lövhyddofesten, det är ett underbart firande i Israel och vi kommer sända därifrån. Vision Norge som vår moderkanal har gjort det länge så att vi hakar på och kommer sända de sändningarna. Du kan vara med och sponsra dem. Du planterar ett träd i Israel, 500 kronor och du är också med och stöttar de sändningarna. Det kommer bli väldigt, väldigt bra tror jag. Så var med och gör det. Det här var lovsång från en tidigare år. Så det kommer bli, om inte bättre det här året, så var med. Det kommer bli så bra. Men hörni, jag har ju Inga Pagreus med mig här. Och det är så fint att ha dig här. Ja, men tack, det är att du är här. Att vara här. Halleluja. Härligt. Jag ser ju ofta på de här programmen, vet du. Ja, du är en av våra mest roliga följare, tror jag nästan. Ja, jag har ju ingen tv, så då kollar jag på det här. Helt underbart. Fint, ja. På mobiltelefonen kollar du? Jag kollar på mobilen. Det är bra med teknik alltså. Ja, jättebra, vet du. Ja, det är fint. Det är fint. Och hörni, jag hade hemma också. Var med och dela det här, för det är så bra. Jag kan bara berätta här, alltså. Fick höra om en kvinna som hade delat en sån här sändning till sina väninnor, eller till i alla fall till en väninna. Så sitter den väninna som är muslim, sitter och tittar på det här. Ja. Och sen får jag, känd som den skallige på tv, får ett kunskapsord som jag delar. Och det är en smärta som pågått i kroppen för en person som jag känner att det är någon som har haft smärta här under en längre tid. Och jag värderar det och jag ber för det. Och så sitter den här kvinnan som är muslim, tittar på ett sånt här program från den här studion och blir omedelbart helad efter, jag tror det var flera års smärta i typ magen och sånt där. Wow. Tack Jesus. Wow. Så vi vet inte vad som händer. Nej. Och Gud verkar så att dela de här sändningarna, dela här på Facebook. Du kan bara klicka på, det finns en dela-knapp här nere. Det måste vara här nere för Eva, eller hur? Där måste den vara. Tryck på dela. Sen kan du skriva skriva ett meddelande. Typ, då skriver du en text bara, typ så här, se på det här, eller det här händer. Vittnesbörd, bara skriv någonting. Och sen trycker du på dela, så kan alla dina vänner se. Så att, du vet inte, någon kan bli frälst ikväll. Amen. Vi tror på Jesus. Han vet att han finns. Han lever. Han verkar än idag. Och Inga, du har ju hört Herrens röst. Du har ju hört Guds röst tala. Jag tänkte att jag fick göra det. Wow. Alltså fysiskt, audiellt. Ja, så upplevde jag det. Fast det var nog bara jag som hörde det. Wow. Men att jag hörde det högt tre gånger. Men det här var 40 år sedan i mars, i april. April, 23 april. Så du firar liksom 40-årsjubileum som frälst. I våras, ja. Grattis. Ja, men tack ska du ha. Men, du kommer alltså inte från en kristen familj. Nej. Du har ju varit i Stockholm väldigt mycket. Men du är från västkusten. Jag är från västkusten, ja. Ja, uppvuxen där. Uppvuxen i västkusten. Ja, en fin fromhet faktiskt. Stjärtrevanismen där. Just det. Ja, kom i söndagsskolan. Det tyckte mamma att jag skulle gå i. Men inga kristna föräldrar egentligen? Nej, inte alls. Vi hade inte ens en bibel hemma. Nej. Men du fick gå söndagsskolan? Ja, det tyckte jag var jätteviktigt, mamma. Ja. Så dit kom jag. Så jag fick en väldigt stark barnatro. Och jag trodde så starkt på Jesus. Han blev min bästa vän. Det var han ända till konfirmationen. Wow. Sen lämnade jag honom och jag åkte lite raggabil. Får jag backa bara till igen? Ja, visst. Han var din bästa vän som barn? Ja. Vill du bara beskriva lite grann om det, hur det var? Ja, jag gick och pratade med honom. Ja. Jag delade allt mitt innersta med honom faktiskt. Så du hade en ganska personlig relation med Jesus som barn? Ja, det hade jag verkligen. Jag var ganska ensam som barn. Man bodde på landet. Just det. Jag var långt till kompisar, med gick skolan. Lite svårt, kanske lite mobbad. Och jag kunde berätta allt för Jesus. För jag gjorde det här faktiskt. Och jag tyckte han svarade mig och vi gick där och hade den här dialogen. Så sen då på konfirmationen, när jag gick och läste så tänkte jag, wow, får jag lära mig om honom som är min bästa vän? Men fattar du att jag lämnade honom sen? Varför gjorde du det då? Nej, men det fanns ju ingenting mer i kyrkan efter konfirmationen. Då var man vuxen, då skulle man gå på de vanliga gudstjänsterna som var tråkiga. Och så fick man lite kompisar som inte var så bra.
Man röka. Svårt att röka, ragga bil. Ja, drack för mycket. Ja. Och mådde väl inte så bra av det där. Och... Så att det var inte så fint. Du var ute och svängde då plötsligt. Ja, och då tyckte jag att Jesus inte fick plats i mitt liv längre. Nej. Så jag har aldrig förnekat honom. Men jag kände bara att nej, men... Det var mer en barndomskompis då, så att säga, som man lämnade. Nej, så kände jag nog inte. Nej. Jag kände nog mer att... Nej, men det här verkar roligt nu. Nu ska jag göra det här. Ja, just det. Hej då, Jesus. För nu får inte du plats i mitt liv längre. För det här är mycket mer intressant. Och så fick man ju vänner då. Just det. Jag var i skolan inne i stan. Man fick vänner. Livet blev annorlunda. Mm. Och i och med att min familj inte var troende. Mm. Och jag gick inte i kyrkan. Ja, det är klart att han... Det var ingenting som höll kvar då? Nej, precis. På det sättet. Ingen naturlig punkt som liksom påminner. Då var det borta. Det var borta. Men sen kom du till Stockholm. Mm. Började plugga omvårdnad och sånt där. Ja, precis. 70 kom jag hit till Stockholm. Mm. Och du träffade en som blir din man? Ja, det gjorde jag. I Stockholm? Ja. Jag hade tänkt åka tillbaka och arbeta med utvecklingsstöd fortsättningsvis. Just det. Men då träffade jag honom, så vi gifte oss. Vi två pojkar. Mm. Och det var då som jag kom in i en väldigt livskris. Du fick en livskris? Ja, en existentiell kris faktiskt. Det blev helt tomt i mitt liv. Hur gammal var du då? Du har precis två barn. Ja. En på 4. Och en nyfödd. Ja. 77. Så jag var väl 28 då. Ja. Mm. Då började det här. Och kände att jag orkar nästan inte leva om jag inte fick veta om Gud fanns. Och jag visste vad jag ska söka honom då, tänkte jag. Mm. Ja, bor jag på västkusten, då kunde jag gå till kyrkan där. Just det. För de skulle fatta precis. Mm. Men det finns ingen präst i hela Stockholm som skulle fatta det här. Trodde jag ju. Det kändes så? Det kändes så, verkligen. Så jag, ja. Och du upplevde en stor tomhet? Ja, en jättetom. Jag grät jättemycket. Du grät? Ja, kände mig väldigt nere faktiskt. Mm. Sen kom jag till kyrkans barntimma med Patrik, vår äldste. Mm. Och direkt jag såg kyrkan och tänkte jag, här är det, här är det. Men hur ska jag nå honom då? Mm. Hur ska jag få fatt i honom? Och så var ju mina tankar. Men vet du, den här barntimmeledaren där, hon såg att jag var en sökare. Jag började låna med böcker, Guds ljusblå buss, sen Moder Basilia, den första jag läste. Mm. Och bara ännu mer fundersam. Ja, men så här är ju Gud, men hur ska jag nå honom då? Just det. Och sen så var det ju barntimmeledaren då, som bjöd in mig till ett föredrag var det först. Ja. Av biskop emeritus Ingmar Ström av alla. Ja. Skulle tala om att vara en bra förälder. Mm. Och sen skulle det vara nattvard. Du, jag hörde ingenting vad Ingmar Ström sa. Mm. Men det var kamp här, vet du. Just det. För att jag såg ju att det var nattvardskärl där framme. Och jag tänkte så här, vad ska jag göra? Ska jag ta nattvarden? Nej, jag kan inte ta nattvarden. Jag vill ta nattvarden. Nej, du kan inte. För ditt hjärta är inte berett. Du får inte ta nattvarden. Mm. Så här var det. Höll på, vet du. Jag var helt... Jag var helt förstörd. Och så vi kom långt in i liturgin på nattvarden. Och jag kände bara så här, nej, jag kan inte. Mm. Alla kommer att gå fram här. Jag tänker sitta här. Mm. Och då var det helt lugnt, för då hade jag bestämt mig. Just det. Inte ta nattvard. Så kampen tog slut liksom där. Jag tänkte så här, nej, jag tar ingen nattvard. Mm. Och då hörde jag Guds röst. 3 gånger, vet jag. Du ska gå fram och ta nattvarden. Du ska gå fram och ta nattvarden. Du ska gå fram och ta nattvarden. Jag sa, va? Så du sitter i kyrksalen liksom? Ja. Och har en kamp att gå fram till nattvarden men säger nej. Den kampen sätter sig att du säger nej, jag ska inte gå fram. Nej. Så då hör du den här rösten i kyrksalen. Så högt, vet du. Bara dåna. Det dånar. Det dånar den här rösten. Jag hör alla det här, tänkte jag. Hör alla det här. Wow! Så jag stapplar fram där, vet du. Kastar mig ner där. Ja. Och jag kommer ihåg att jag sa... Nu får du ta över i mitt liv, för jag orkar inte mer. Mm. Du, relationer fanns där. De här åren jag var borta från Herren, de var helt försvunna. Mm. Vi var bästa vänner igen. Wow, tack Jesus. Ja, underbart. Så stod jag på kyrktrappan sen. Jag var världens lyckligaste. Och så upplevde jag att Jesus sa till mig. Jag kände ju inte honom då. Inga, du ska få vara med och bygga en kyrka där alla är välkomna. Wow. Fattar du att jag började kolla efter den där kyrkan? För jag trodde det var nästa dag.
Han tänkte så här, jag jobbar ju på Beckomberga, jag vet. Jag tänkte, jag ska ta hit allihopa. Här ska de få komma och möta Jesus och få växa som människor. Mm. Det blev inte alls så. Det tog ju ganska många år innan jag fick vara med. Och 13 år måste tagit och sen. Ja. Och när var 77? Ja. Så var det 89. Ja. 80-10 år senare. Mm. Då kom det. Just det. Men jag höll utkik hela tiden. Och var gitt olika kyrkor. Är det här? Jag jobbar ju till och med som vaktmästare. Och då lärde jag känna din pappa. Nej, morfar. Tror jag. Det kanske pappa också. Pappa lärde känna också. Mm. För jag var med i det stora arbetslaget i Järfälla. Just det. Jag träffade honom där. Han jobbar ju i skolkyrkan. Mm. Ja. Jättefin pappa du har. Mm. Ja. Han är fin. Ja. Han är i himlen. Han är i himlen, ja. Men han är nog bra. Väldigt fin. Ska jag ta lite mer? Jag ska ta en kort paus här. Svårt att slita så här. Men vi ska höra på en lovsång här från Kenneth Lillqvist. Lyssna på detta. Det här är starkt. Jag är tillbaka här och vi har det bara så underbart här. Vi ska tala om allt och det mesta här. Men jag är så bara fascinerad av att vi fick höra Guds röst. Ja. Och så, jag vill ställa frågan som många tänker den så här. Och bara, hur lät det? Jag kan tänka att det låter ganska annorlunda om man hör Guds röst på olika tillfällen såklart. Och Bibeln talar också om att det låter annorlunda på olika tillfällen. För det ser man i texten hur det står det. Men hur lät det? Den lät varm men bestämt. Ja, för du vill inte ta nattvarden. Nej, precis. Och han ville ha fram mig där. Mm. För jag förstod ju någonstans sen att det var ju han som hade kallat mig. Just det. Och sökt mig. Jag trodde ju att jag hade sökt honom. Det gjorde jag ju också. Ja. Men det var säkert den helige ande som hjälpte mig att få komma in i den här troskrisen, tror jag. Mm. Det var väl den här vägen som jag fick gå. Ja. Mm. Fick prova ett liv som var utanför Jesus, så att säga. Ja, ganska skrämmande liv faktiskt. Ja. Det var det. Men sen fick du möta Jesus. Mm. Och komma tillbaka till den här relationen. Det var som att alla vårt var, utan hon var som bortblåsta på ett sätt. Liksom, relationen var precis tillbaka igen. Men den var det. Ja. Verkligen. Fantastiskt. Alltså, tack Jesus. Ja. Och hur är det att ha en relation med honom? Vem är han för dig? Han är fortfarande min bästa vän. Mm. Jag vänder mig till. Jag säger ju Jesus. Nästan hela dagarna, vet du. Jag blir lite irriterade på det här. Att jag säger Jesus, hjälp mig. Men det är också en bön som jag lär väldigt många människor som har det tufft. Ja. Att du bör bara säga Jesus. Mm. Att det är den enklaste bönen. Mm. Och då tänker jag, tänk om man ligger på en toalett och får en överdos. Och då tänker jag, då kanske de säger Jesus. Mm. Och så kommer han till dem. Mm. Ja, så att ibland tycker ju folk att det är så krångligt att be. Då tänker jag, Jesus, hjälp mig. Jesus, kom. Det är väl underbara böner. Mm. Det är väldigt svåra. Bra böner också. Eller? Det är inte svårt och det är väldigt bra. Ja. Och det är ett sånt underbart namn i Jesus. Ja, Jesus, det betyder ju Herren frälser. Ja, verkligen. Ja. Alltså, det är, Jehovas så kan man ju säga. Det är Jesus. Yes. Jehova, liksom, det är Guds namn. Jahve, liksom, det här som man säger till Mose, jag är. Det är, det är Guds namn. Liksom. Jag är den jag är. Och sen så. Frälser, räddar, griper tag, lyfter upp, förnyar, föder på nytt. Stort. Med en stark hand, Jesus. Så stort. Och det är ett löfte i det namnet. Men jag ropar till Jesus här också. Jag ropar ut Herren frälser. Mm. Och det gäller mig. Det gäller alla. Men hur var det att fick jag ändå komma tillbaka till relationen med honom och börja vandra med honom igen? Och, hur var det de första åren? Och har familjen där liksom, är de frälsta idag? Ja, mina söner fick ju vandra med mig och se mig växa i tro. Mm. Och de hade också så ungefär fram till konfirmationen, väldigt stark tro. Mm. Men inte idag. Mm. Men vi kan allt, säger de. Mamma, vi kan allt. Mm. Jaha, så vad beror det på då? Ja, men vi har ju en så troende mamma, säger de. Våra kompisar kan inget. Mm. Min man, han var ju mer sådär svensk kyrklig. Mm. Men han fick cancer.
Och sista tiden där så fick han en väldigt stark tro. Så jag känner att han är hemma hos Herren. Eller jag vet det, att han är hemma hos Herren. Men du, Inga, sen kom ju du till Klara kyrka. Ja, det gjorde jag. Och här börjar ju liksom historia. Ja, det kan man ju säga. Du kom till en tom Klara kyrka och innan dess så hade ju de sagt till Karl-Erik Sahlberg att du får vara här på sommaren. Ja. Men sen så försöker jag upp det till domkyrkan och vi kommer göra kanske vi gör badhus av kyrkan här, Klara kyrka. Gör någonting bättre av det. Det kanske var på halvt skämt, halvt allvar som det sades. Ja, det tror jag nog. För de sa ju till honom att du får stå på händer och få göra vad du vill, bara du fyller kyrkan. Men han predikar ju Jesus istället. Det var bättre än att stå på händer, eller hur? Och alltså, idag är ju kyrkan full. Den är nästan full hela tiden. Ja. Och det har inte alltid varit så, men fått se en process där. Och hur har den processen varit? Ja, vi tänkte väl inte ens att det skulle... bli så? Nej, vi visste ju inte vad det skulle bli. Nej. Vi hade ju ingen annan kyrka att titta på. Mm. Utan vi ville bara gå ut och nå. Just det. De förlorade. Mm. Guds förlorade söner och döttrar som befann sig där i missbruksträsket. Mm. Så vi var ju mycket på Plattan, Malmskillnadsgatan. Och vi ville lära känna dem. Vi blev vänner med dem. De började komma. Det var de första kyrkobesökarna som kom. Det var nästan bara dem. Mm. Det var en underbar tid faktiskt. Mm. Och de var ju inte tysta, vet du. Utan de skulle ju be och de skulle vara med. Och ibland var de fulla och var evigt sjå ibland på bönstunderna. Mm. Vi började ju be 2 timmar om dagen, 4. Och då kom ju de. Och de skulle ju tala och de skulle fram. Vet du. Det var inte enkelt att hålla styr på alla, ska jag säga dig. Så den bönen var ganska vild då? Så ibland var den det, vet du. Oj, oj, oj. Men de ville ju så väl och de ville ju tala om vad de hade varit med om. Mm. Så fattade de väl inte, idag är jag inte nykter, idag kanske jag ska sitta still här. Mm. Det gjorde de ju inte, utan de skulle ju vittna då också och stå upp. Så det var en fin, väldigt fin tid, en stark tid. Mm. Men sen tror jag att folk börjar se att det börjar hända någonting där borta i Klara. Mm. Och kanske jag också ska komma dit. Så det var så de första volontärerna kom och ville hjälpa just till. Just det, ja. Och det var ju också underbart att vi fick fler medarbetare. Mm. För det var ju bara Karl-Erik och jag, en musiker och 2 vaktmästare. Och det är ju nästan ingenting på det här arbetet som krävs. Dåligt med pengar, vi började söka pengar, för vi hade ju ingen budget. Nej. Vi gick ut med de här små termosarna och lite mackor. Och det började ju växa. Visst. Så de första jag gick till, så ska jag göra lite reklam här, det var Vetekatten. Och fråga, vill ni sponsra oss med bröd? Ja, sa de. Sen dess har vi fått brev från dem. Mm. Om du kollar på Vetekatten idag, hur de har byggt ut. Att de har fått flera små kaféer. Mm. Och det tror jag beror på att de har sett till Guds minsta i staden. Ja, visst. De har betjänat Guds minsta i staden med bröd i alla dessa år. Mm. Och Gud har välsignat dem. Fantastiskt. Jag tror att det är också. Så. Ja. Herren välsignar den som välsignar. Verkligen, så är det. Mm. Så började allt i det lilla. Och så började folk komma. Och blev folk på gudstjänsterna. Och... Mm. Och... Var det förvånande att det började växa? Ja, vi var ju glada naturligtvis. Mm. Det kändes ju härligt för vi ville bygga församling. Mm. Det hade både Karl-Erik och jag. Och jag tänker att Karl-Erik var ju väldigt diakonal. Mm. Men för mig har gudstjänster betytt jättemycket. Mm. Så Klara har alltid varit min gudstjänstfirande församling. Just det. Och jag har alltid varit där nästan till varenda söndag, tror jag. Och då har kunnat säga till människor, kom på söndag, för jag är där. Mm. För att de vill ju komma, om de känner någon, så är det ju början. Att man vill bli sedd. Mm. Och så började det växa. Och det har varit en underbar tid, måste jag säga. Så börjar fler bli anställda. Och idag är det väldigt många anställda. Ja. Underbart. Ja. Och jättemånga volontärer. 100-tals. Det är så. Ja. Fantastiskt, tack Jesus. Jättehärligt. Och det behövs mer. Ja, det gör det. Behoven är stora. Behoven är Men hur prediker man Jesus i en svår situation? För ibland känner man sig bara, oj, här passar det inte in. Liksom, vågar jag säga att det finns hopp liksom, i den situationen? Men det ska man göra såklart. Ja. Men, för det finns hopp. Ja, visst gör det. Men hur predikar man hopp i en tuff situation som du nu har mött mer än 2 gånger? Ja, man börjar ju med ett nära samtal.
naturligtvis. Mm. Man ser ju människor, man ser ju hennes sorg, hennes förtvivlan över så mycket som har misslyckats, över barn som man har lämnat. Man möts ju där. Och då kan man ju, brukar jag nog säga att Jesus älskar dig. Jesus bryr sig om dig. Han bryr sig om din situation. Han finns för dig. Skulle du vilja be en bön att han ska komma in i ditt hjärta? Och då säger faktiskt de flesta att de vill det. Och då gör de det. Och Herren längtar ju efter dem. Han vill ju att de ska bli hans barn. Så jag tycker egentligen inte att det är så svårt. Men jag tror ju först på den nära vänskapen faktiskt. Att man bryr sig om människan. Inte bara att, i alla fall inte min stil, att bara hålla på och vittna, du vet. Utan jag känner att jag vill bli en vän. Och sen följer man den här människan i vänskap. Och försöker få dem till kyrkan. Det är så det börjar. Att visst har jag bett med människor till frälsning på Plattan. Men det är finare om man kan säga att kom till kyrkan, kom till kyrkan. Och så kommer de. Och så börjar man fika där, prata lite. Och då känner man i lugn och ro att man kan fråga. När man får de här samtalen. Att det känns bra, tycker jag. Vad betyder församlingen för dig? Ja, det är ju... Alltså Klara kyrka är ju mitt hem, mitt andliga hem. Och det är så många människor som säger det, Kristoffer. Att Klara kyrka är mitt hem. Jag har ingen familj. Jag känner ju ganska många kvinnor. De har ingen familj, inga anhöriga, inga barn. Och Klara kyrka blir som deras familj. Det är väldigt många som säger det. Och Klara kyrka är ju öppen från 8 på morgonen till 5 på eftermiddagen. Och ett par kvällar också. Och på lördag kyrkan är öppen. Söndag kyrkan är öppen lika länge. Tänk om alla kyrkor vore öppna på det här viset. Så människor kunde komma in. Yes. Förstår du? Och få någon att prata med. Få en kopp kaffe. Det skulle kunna bli väckelse i det här landet. I assure you. Amen. Ja. Amen. För Jesus förvandlar. Han gör det. Han ger liv. Och det är på. Han öser ut. Alltså, Psalm 23. Att han fyller vår bägare. Inte bara till bredden. Men så att han låter vår bägare flöda över. Det är vad som står i grundtexten. Han bara häller på. Av sin kärlek, av sin nåd, av sin förlåtelse, hans välsignelse, hans välgång och hans hjärta, hans liv. Precis. Han ger det till oss. Förstår du? Det är mäktigt. Tänk att vi har den helige ande också som hjälper oss. Den helige ande. Han hjälper ju oss. Mm. Jag tänker på att han hjälpte ju Karl-Erik väldigt fint där. För du vet, Karl-Erik är ju akademiker, han är ju så bright. Men han introducerar ett enklare predikospråk. Han sa alltid, Peter och Petra ska förstå vad jag predikar. Så att han tog ett enkelt språk. Och jag tror på det. Att man ska predika och tala så att människor förstår. Inte över deras huvuden, utan in i deras hjärtan. Jag tänker inte alltid att just Karl-Erik som så diakonal själv och det är klar och så hjälpade, men han är ju docent. Han är så bright, vet du. Och han kan så mycket, han är så kunnig denna man. Wow, säger jag. Starkt. Jag tänker, vi behöver gå vidare i programmet väldigt snart. Ja. Det är fler gäster på gång här. Jag förstår. Men innan vi släpper dig, vill du be med oss och be för dem där hemma nu. Det sitter säkert många här. Och, jag tänkte skrivit in några redan som skrivit in så här, be för min son. Hanna skriver så här, be för min son. Han är nedstämd och trött och behöver Guds kraft. En kille på 22 år. Och sen en annan som skriver så här att be för en pappa som är ensam med 4 barn där mamman har lämnat dem. Det finns många fler, men här är några bönämnen. Ja. Vill du be för det? Ja, be för dem där hemma just nu. Det vill jag gärna göra. Titta in i den kameran där, tvåan där. Ja, jag vill gärna be för det, kära. Älskar du en? Ja, Jesus. Tack för att du söker. Du är ute och söker, Jesus. Och du söker dem som sitter hemma nu. Framför tv-apparaterna. Du söker dem. Du söker deras hjärtan, Herre. Tack att du vill tala till dem just nu och möta med dem, Herre. Tack, Herre, för att du ser de här ensamma föräldrarna som kämpar varje dag.
Tack att du ser dem, att du vill möta med dem, du vill förvandla dem. Och jag ber nu att människor bara ska öppna sina hjärtan och säga: Jesus, kom in i mitt hjärta. Jesus, hjälp mig. Tack att du vill möta med var och en som ber den här bönen just nu. Tack att du finns där. Och tack helige Ande att du vill hjälpa. Amen. Du vill hjälpa var och en som har det tufft just nu. Tack att vi får lämna oss i dina älskade, underbara händer. I Jesu namn. Tack, älskade Amen. Jesus. Amen. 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 Och om du sitter här och undrar om det finns hopp, så vill jag bara säga till dig att det finns hopp. Det finns så mycket hopp att alltså, det här universumet kan inte fylla så mycket hopp det finns. För så stort är Guds hjärta, och Guds hjärta bultar för dig. Ja. Du som sitter där hemma, du sitter hemma i soffan, kanske ligger i säng med telefonen i handen, eller sitter på en toalett och gråter just nu, sitter på en buss kanske, eller pendeln, eller vart du än sitter, så bultar Guds hjärta för dig. Och du kan bara ta emot honom så lätt. Det är bara, som Inga sa, bara ropa: Jesus, hjälp mig. Låt honom få flytta in i ditt liv och bli din herre, bli din vän. Han är den bästa vän du kan ha. Du kan ge allting. Allting kan du bara, och då menar jag allt, allt, kan du bara lägga det i hans händer. Han kommer ta det och kommer skapa någonting vackert av det. För att han är en mästare på att göra vackra saker. Han har skapat dig och du är vacker. Och då kan du göra vackert av det som du tycker är jobbigt och fult. Han kan ta tag i det, han kan ta hand om det. Och han kan förvandla det och ge dig helt nytt liv, helt nytt hopp. Och ge dig ett liv som inte bara räcker det här livet, men räcker hela vägen in i evigheten. Och den är lång, ska jag säga det. Den är underbar. Han har ett fantastiskt liv för dig. Det börjar nu. Ett underbart himmelsliv. Inte i himlen, men det börjar redan nu. Man får flytta in. Då flyttar himmelens kung med sitt regentskap och med hans atmosfär. Med hans närvaro. Flyttar in i ditt liv och tar emot honom. Du kan ju bara säga: Jesus, flytta in i mitt liv. Jag tar emot dig. Jag vill ge mitt liv till dig. Så lätt det är. Lägg ditt liv i hans händer. Följ honom. Följ mästaren, kungen, Jesus. Amen. Halleluja. Alltså Inga, jag vill ha kvar det här. Jag måste ta in andra gäster också. Måste här. Du? Spännande. Tack att du kom hit. Välkommen tillbaka. Du måste komma tillbaka snart. Ja, det gör jag gärna. Tack att du delade från ditt liv och om vad du har varit med om. Jag vill höra mer sen faktiskt. Men så tack så mycket. Ja, men tack Kristoffer. Tack. Gud, välkommen tillbaka. Och hörni, vi ska se på ett inslag här nu innan vi släpper in. André Andersson ska in snart in här. Han ska prata om Focus Business School. Men först ska vi kolla på ett inslag från Israel. Och du kan vara med och plantera träd. Ett träd för 500 kronor i Israel. Och det kommer stå länge. Du kan få med och välsigna Israel och göra Israel vackert på det sättet. Så gör det. Kolla på detta så är vi snart tillbaka. Leod Kedomin. Og her skal vi plante trær. Ja, det er bare helt fantastisk, Jan. Det har vi snakket om i flere år, og begynt å plante trær. Og nå blir det i hvert fall 2000, over 2500 trær, for det har kommet inn flere. Så vi skal plante 200 nå, og de har allerede begynt å plante. Så vi gleder oss, og her står det skilt: Velkommen Visjon Norge. Så dere blir jo med selvfølgelig, for dere er jo en del av det hele. Og det som var veldig herlig, fordi at Kristina, jeg spør Kristina, hva slags trær skal vi plante? Ja. Og så sier hun vi skal plante eiketrær, og så tenkte jeg, eiketrær? Så tenkte jeg, det har kanskje vært noe morsommere enn noe frukttrær. Ja. Men så er vi på tur med Gro Venske. Og da snakker hun om, for da var vi og så på dette eiketreet som ble stående etter at rabbelen hadde ødelagt alt. Og det sto som et symbol, og det eiketreet, det står, altså det betyr på hebraisk, betyr det tilbake til røttene. Ja. Og jeg mener, hvor har kristne sine røtter? Jo, det er i Israel og i Jerusalem. Nettopp. Så dette er å bli og plante våre trær godt forankret. Amen. Yes, så her er du med, vet du, og planter dine røtter. I landet Bra. Hvor alt har skjedd og hvor alt skal skje. Nettopp. Ja. Nå går vi og planter trær. Så det her er det vi planter her. Eik. Component of our local forest. Og det er faktisk en stor del av vår lokale vekster, eik. We grow it in our greenhouse. Vi planter det i våre hjemlige hager. From acorns, you see. Fra eikenøtter, som du ser her. From the acorns, we
så springer det ut trær. Og til slutt blir det tre. Ja, nå vi i skogen, vet du, til Visjon Norge, som vi planter her. Skiltet oppe, og vi har skogen nedover her nå. Så nå skal vi plante disse 2400-500 trærne, og det vil øke på etter hvert som årene går. Så vi vil ha flere. Og dette du med på, vet du som med i den store Visjon Norge-familien. Og plante da et tre som har med røttene å gjøre, for det eiketre vi skal plante her nå. Da det gravd hull her, vet du. Så dette blir jo da morsomt at vi skal plante da dette eiketreet som vi skal ha. Og da det viktig da at vi får det dypt ned før det da begynner å regne, for da det løvehyttefesten, og da ber man da om regn. Og i dag det jo søndag, så på onsdag så kommer regnet. Så det herlig. Så da må vi få det ned. Og så skal vi da etter hvert også vanne det. Sånn. Da har vi plantet det, vet du, og da må vi bare sørge for at det står. Hele gruppa nå planter trær. Som vi ser, det blir 2500 trær. Så dette Visjon Norge skogen, så det skal bli fint å komme her igjen og se da hvordan dette her da har vokst opp. Så, då är vi tillbaka här och vill tacka alla er som har gett in till detta och fortsätter att ge in till detta och plantera träd i Israel. Och du är också med och stöttar sändningarna från Lövhyddefesten som börjar nästa vecka. Så att, tack, tusen tack hörni, och fortsätt ge in verkligen. Gud välsigne er. Hörni, nu har jag med mig tillbaka här, André. Tack. Välkommen tillbaka. Tack så mycket, tack. Jättekul att ha dig här, broder. Du är hitskickad av Marco Strömberg. Yes. För att du är rektor. Du är inte bara entreprenör och företagare. Är du vd också, eller har du lämnat den posten? Jag är styrelseordförande i några av mina bolag. Ja, och, du har flera bolag. Flera bolag, ja. Vi ska ta om dem snart. Jag vill höra lite grann om det. Men du är också rektor då? Ja. På vad då? Focus Business School. Focus Business School. Är en företags- och entreprenörsskola. Mm. Som vi har, som vi faktiskt firar 10-årsjubileum i år. Fantastiskt. I Stockholm har vi nu 20 november i Citykyrkan 10-årsjubileum där folk är välkomna. Mm. Jag är anmäld. Ja, härligt, härligt. Och är ett fantastiskt arbete som Marco Strömberg har startat. Och jag och min fru åkte faktiskt ner och bodde i Burma ett år med Marco och Anna. Och var med att jobba med Marco när skolan startade. Just det. Och det är en skola verkligen som är född av Guds hjärta verkligen. Och vi har ju sett i Burma fantastiska vittnesbörd där skolan har burit en sån frukt. Vi har ju sett över 600 företag starta i Burma och vi har ju sett så otroligt mäktiga saker. Vill du dela, om man har en story därifrån, till exempel från Burma, vill du dela det? Angående företag som startat då efter den här skolan? Ja, vi har ju sett väldigt många olika människor som har varit på skolan och även folk som inte haft någonting har gått tillsammans och köpt in kultingar, grisar och byggt upp verksamheter och sen när det växt har de kunnat
om de har velat gott och fått grisar och kunnat fortsätta själva. Och vi har sett så många som har varit på skolan där de har suttit på undervisningen och fått idéer från Herren och startat olika saker. Så tack, att, ja. Varför är företagande viktigt för en kristen? För en kristen? Nej, men jag tror ju att det behövs så många olika tjänster och jag tror att Gud har skapat entreprenörer för att kunna skapa företag. För att det behövs, vi måste ha anställning, vi måste ha jobb. Och vi såg ju det när vi kom till Burma att det var väckelse. Men församlingen var arbetslösheten var uppåt 90% i kyrkan och det fanns ingen församling i Burma som var självförsörjande. Mm. Och varför Gud ville komma in med Focus Business School och entreprenörskap, det var att de flesta människorna kunde inte försörja sig i Burma. Mm. Och församlingarna kunde inte försörja sig själv. Mm. Så att när vi började skolan så såg vi att människorna behövde ett hopp att kunna stanna i sin nation. Mm. Att bygga upp. Alla människor kom till tro där. Många av ledarna, de lämnade Burma. För att de såg ingen framtid där. Men när vi hade jobbat i 5 år i landet, då kunde vi se de första ungdomarna få tro att nu ska vi vara kvar i Burma, vi ska bygga upp vår egen nation. Mm. Wow. Så att, och jag tror ju även i den väckelse vi ser i Sverige och kommer se i Sverige, så tror jag att de människor som kommer att komma in i Guds rike, mycket av de människorna kommer utanförskap. De måste ju kunna jubla till Jesus på söndag. Ja. Men på måndag, vad går de då? Mm. Och då tror jag att det måste finnas entreprenörer som har företag där folk kan ta in de här och ge dem arbete och älska de här så människorna. Viktigt. Men ni har den här Focus Business School som är en skola. Yeah. Och ni har kurser över hela världen. Yes. Också i Sverige. Och nu är du på gång med en ny kurs. Det var länge sedan, det var i Stockholm har jag förstått det som. Det var några år sedan, något år sedan i alla fall. Och nu har vi den 16 oktober börjar vi i Citykyrkan på engelska. Ja. Och den 17 oktober på Arken i Kungsängen på svenska. Och i Arken kommer också gå på länk så att var man än bor i landet så har man möjlighet att kunna gå Focus Business School via länk. Fantastiskt. Hur blir det del av detta? Är det liksom hela veckor eller vad är det för typ av kurs? Det är en dag i veckan som skolan är. På Arken kommer det vara på torsdagar. Är det dagtid eller kvällstid? Det är kvällstid. Och så jag kan ha en jobb och ändå liksom vara med på detta. Ja. Så att det är 15 veckor. Vi går igenom 42 lektioner under skoltiden. Precis. Fantastiskt. Och om jag vill med på länk då, hur registrerar man för att vara med på det och hur funkar det? Man går in på focusbusinessschool.org och anmäler sig. Okay. Så att på focusbusinessschool.org går man in och anmäler sig till, om man vill gå på engelska så det är Citykyrkan och Arken så är det på svenska och sen även Arken har på länk då. Underbart, så man kan vara liksom uppe i Pajala och titta på detta och vara med på den här kursen. Då. Vilka är det som undervisar? Vad kommer det handla om? Du har en folder här. Ja, precis. Jag har en folder här och vi har ju väldigt mycket kompetenta lärare. Och, kolla på den här. Ja. Spännande. Så många kompetenta lärare. Yes, och man kan väl säga så här att det är väldigt lätt att tänka så här, det här betyder inte ingenting för mig. Just det. Men det är ju så här att alla vi till exempel behöver hantera ekonomi. Precis. Och vi har ett ämne där vi talar om hur man får ordning på sin ekonomi. Och vi brukar se ungefär 50-80% av eleverna gör en förändring i sin personliga ekonomi. Wow. Förstår sparande, börjar amortera på sina lån, får ordning på sin privata ekonomi. Och vi alla kommer att hantera pengar. Mm. Och desto bättre förvaltare vi blir, så bara av den skälet så betyder skolan mycket. Sen är det många som brottas med frimodighet att få ett jobb. Just det. Och bara att gått skolan så kan man bli frimodigare att få ett arbete. Så ni har sett det som en frukt av den här skolan? Som en frukt, ja. Och sen så ser vi också andra chefer, människor som har en anställning. Mm. Men där Gud vill att de ska komma in i ledarfunktion och bli... få en ledarposition i ett företag.
Och det ser vi också hända. Mm. Men vi tror också, vi vet att det finns en smörjelse över skolan att förlösa entreprenörer. Mm. Att det finns människor där ute som inte vet, men de har i sitt hjärta. Jag skulle vilja skapa ett företag, jag skulle vilja ha någonting, men de har inte kommit igång. Ja. Och det finns en anda av entreprenörskap i skolan. Just och vi har sett så många människor gått skolan och Gud har bara förlöst dem i starkt entreprenörskap. Ja. Och de har inte gått och stoppat dem, de har startat företag efter företag. Underbart. Mm. Wow, så det här, du är igång. Jag kan säga att du kan hålla på 5 timmar till här och berätta. men alltså, vad heter det? Så det här börjar alltså 17 oktober. På Arken, ja. Och 16 oktober i Citykyrkan, yes. Då är det på engelska, yes. 17 är på svenska och då också på, man kan se från hela Sverige, vara med på den här kursen. Yes. Den kostar? Den kostar 2700, om jag har rätt uppgifter, 2750. Men då är det många talare och jag vet att det är talare som är med på den här som alltså är docenter, som är chefer för Europa, som är kristna, går med Jesus och föreläser för typ 30 000 kronor istället. Ja visst. Så det är väldigt prisvärt. Man får 42 lektioner och det är lätt att en sån här undervisningslektion skulle ligga på en par tusen kronor för en lektion. Va? Ja. Så att man får otroligt mycket för pengarna. Ja. Och sen är det som så att man får ett sånt kontaktnät också med de här lärarna. Jag har varit mentor för flera av de här eleverna. Och våra lärare också kan vara stöd för de här eleverna i de steg de ska ta och sånt. Och, ja. Amen. Ja, vi vill bara lyfta upp det här för att vi tycker jag tycker det här är så bra. Mm. Så att jag vill bara ge er utrymme att promota detta. Hörrni, signa upp på det. Jag tror att det här är bra. Jag tror att det här är också viktigt för väckelsen i Sverige. Så behöver vi företagare, fler entreprenörer och fler som blir frimodiga i affärslivet och i arbetslivet. För att där ska Jesus komma ut i en mångfald på flera olika sätt. Och entreprenörskap, företagande och liksom frimodighet är en viktig del av detta för att förvandla vårt land för Jesus. Vi ska ta en kort paus här. Yes. Kolla på detta så är vi snart tillbaka. Jag har växt upp i en bra, trygg kristen familj. Men förra året när jag gick en bibelskola med YWAM i USA så fick jag en helt ny relation till Gud. En personlig relation där en hunger för egen tid med honom föddes i mig. Nu bor jag i Redding, Kalifornien och går BSSM, en annan bibelskola genom kyrkan Bethel. Jag har bara varit här drygt en månad, men Gud har ännu en gång mött mig på en helt ny nivå. Guds närvaro i skolan är helt otrolig. Varje dag så har vi helt underbar lovsång och fantastisk undervisning med så bra lärare. Men faktum är den att min allra starkaste möten med Gud har varit när jag spenderat egen tid med honom. När ingen annan sett eller hört, då har han kommit på så personligt sätt och mött mig. Och många gånger har Helige Ande kommit så starkt över mig att jag inte kunnat hålla tårarna tillbaka. Och han har bara övertygat mig om hans kärlek till mig på ett så personligt sätt. Och det är något som jag aldrig tidigare upplevt innan jag fick den här personliga relationen till Gud. Så jag skulle verkligen vilja uppmuntra er att prioritera egen tid med Gud. För i de stunderna så kommer han att möta den på ett helt unikt och personligt sätt. Något som inte går att beskriva i ord. I ett personligt möte med Gud så kommer han att ge dig en sån djup längtan efter mer av honom. Och det är också där, in the secret place, som man bygger på sin personliga relation med Gud. Och det är så otroligt viktig grund att kunna stå på i livet. För det kan bära en igenom alla säsonger. Och efter att ha upplevt den här personliga närvaron med Gud, då inser man att han är värd allt. Ja, det där var ett känt ansikte. Ja, vilken överraskning. Och din dotter, va? Ja, vår dotter. Ja. Väldigt kul. Starkt. Väldigt starkt. Men Focus Business School. Yes. Registrera sig på focusbusinessschool.org. Mm. Några sista ord kring detta? Nej, men jag vill också utmana företagare också, kristna entreprenörer, att gå skolan. Mm. För att jag upplever att vi har en viktig kallelse. Mm. Och jag tror att
de entreprenörer som finns där ute, om de går skolan, så tror jag att de får ett gudsrikestänk och förstår sin kallelse som entreprenör. Mm. Hur viktig den är. Och genom också att gå skolan så kan de bli en del av skolan. Att få komma med oss också ut i världen och undervisa och dela med sig av sitt entreprenörskap. Mm. Så det skulle jag önska. Så bra. Mm. Så hör ni över hela landet, ni som är entreprenörer redan, känner, men det här kan jag. Men haka på detta, ni som vill bli det eller känner att ni vill komma vidare i ert arbetsliv. Haka på detta, det här är på kristen grund. Mm. Gud har en plan för dig och Gud har en plan för dig när det gäller inte bara söndagen, men resten av veckan. Det här är så bra, det här är viktigt faktiskt. Så jag vill lyfta fram det särskilt. Focusbusinessschool.org, gå in och registrera, det kommer bli så bra tror jag. Tack att du var här. Tack så jättemycket. André, välkommen tillbaka. Jag vill höra mer om entreprenörskap här också i studion. Yes. Men nu hör ni, ska ta en kort paus och sen kommer Göran och Rosita in. De har varit Japan-missionärer. De är underbara i själavård. Ska få höra från dem alldeles snart. Gud välsigne er. Vi är snart tillbaka så du ska hänga kvar tycker jag. Amen. Hör ni, var en underbar kväll. Och det är en extra timme här. Och jag skulle behövt 5 extra timmar egentligen. Men tack att ni är med och följ med på Facebook och på vanliga TV:n där hemma. Och vi har en underbar kväll. Vi har en stark gudsatsposfär och täcker många olika ämnen. Men vet du vad? Nu har jag Göran och Rosita Andersson, Japan-missionärer, lärare, själavårdare, kursgårdsföreståndare. Välkomna hit. Tack så mycket. Och pensionärer i full vigör. Ja. Ja, välkomna hit. Tack. Jättekul att ha er här. Och ni kommer nu från Örebrokrokarna. Ja. Från var Vedevåg heter det. Vedevåg. Mm. Utanför Lindesberg. Ja. Härligt. En liten by på landet. Ja. Men ni är inte därifrån va, från början? Du är från Växjö? Nej, jag är från Västergötland. Västergötland, hade jag helt fel. Ursäkta. Ja. Och jag är tyskfödd. Du är tyskfödd. Men efter 16 års ålder har jag bott i Linköping, Östergötland. Just det, fantastiskt. Mm. Ja. Men ni har varit... Och sen hamnar ni här. Men det är fullt av överraskning. Ja, amen. Men ni har varit missionärer i Japan och ni är själva. Och ni har haft en kursgård och undervisat i själavård. Ja, Hur var själavården? Vad gjorde ni där? Själavården var att för det första så behövde jag själv själavård. Mm. För jag hade förut ganska illa som barn. Mm. Och det gjorde att jag fick ett hjärta för att hjälpa andra människor. Ja. För jag vet ju att i Sverige är det många som mår dålig. Mm. Och det hjälper liksom inte att man blir frälst. Mm. Man behöver också själavård för att komma igenom det svåra som man har. Ta hand om själen. Ta hand om själen och om anden som jag har i mig. Vad är själavård? Själavård är att få ordning på sin insida. Mm. Och lära känna Jesus på ett sätt som... Och förstå att han verkligen kan hjälpa genom de svåra perioderna. Precis. Vad säger du? Håller du med? Jag kan inte något annat än hålla med min fru naturligtvis. Ja. Men det är ju så många människor som har gått igenom så olika saker. När jag lärt känna Rosvita och fått höra hennes bakgrund så förstår jag ju att hon behövde hjälp. Mm. Och sådana upplevelser har ju väldigt många människor med sig. Mm. Man stoppar ner det. Man försöker att glömma. Mm. Man försöker att dölja. Mm. Men så händer någonting och så gör det så ont på insidan. Mm. Och ibland har man då tappat bort det där som man har gått igenom tidigare. Mm. Men upplevelsen anknöt till det och smärtan blev så oerhört svår. Mm. Så det som för andra människor tycktes vara bara en liten prövning, det var för personen själv en jättestor grej, för allt det andra fanns där bakom. Mm. Och då måste man ta hand om allt, inte bara säga, det ordnar sig. Många som mår dåligt eller har mått dåligt, liksom, kanske har någon form av trauma som fortfarande liksom bearbetas och säger, eller jobbar med. Kanske har varit hos psykologer, hos terapeuter, hos socionomer och sådär. Och, hur ser själavård ut? Jag brukar säga så här att psykologer och terapeuter de gör ett jättebra jobb. Mm. Men har de inte Jesus i det,
då kommer de inte hela vägen. För förbönen behöver till efter samtalet. För att det ska bli riktigt bra. För det är Jesus som är läkaren för våra inre sår, precis som för hela mig. Just det. Ja, vad säger du? Så är det. Så är det. Ja. Amen. Men du, Rosita, du alltså, har haft en tuff bakgrund. Du är från Tyskland. Jag är från Tyskland, ja. Du växte upp mitt i brinnande andra världskrig. Om jag säger när jag är född så kan alla räkna ut hur gammal jag är, men jag gör inget. Jag är född 41. 41. Mitt under kriget då, och jag är född i Ostpreussen. Som ju verkligen var Hitler, ja, han övergav ju det området i Tyskland, för han orkade ju inte med allt. Och då kom ju ryssarna. Ostpreussen, är det som är i Polen idag, eller? Ännu längre helt fel. Bort, eller hur? Det är öster om Polen. Öster om Polen. Kaliningrad, den ryska enklaven, där vid Östersjön. Där är du född. Och sen blev det så att egentligen skulle det ingen få åka ifrån Ostpreussen. Det hade Hitler bestämt. Men till sist blev det ju så att vi var ju tvungna att ta oss därifrån. Annars hade ju ryssen skjutit ihjäl oss. Och då började flykten när jag var 3 år gammal. Minns du det? Lite minns jag. Väldigt lite. Jag minns till exempel att min mormor satt i en snödriva och frös ihjäl. Det har jag liksom fortfarande som en bild i huvudet. Men det gör inte ont längre. För Jesus har tagit bort den smärtan. Men du kommer ihåg, liksom, det var där ni var och hon frös ihjäl. Liksom. Ja. Ja. Ja, det är så lagom hemskt, om man säger. Och sen minns jag ju inte mycket, men jag har förstått efteråt att jag var med om mera än jag minns. Därför att vissa händelser som jag har gått igenom som vuxen sen har jag liksom, vad är det här för någonting? Och till exempel många, många år så när jag hörde ett flygplan så gick jag och gömde mig. Därför att jag visst, sen jag var liten, då var det bombplanen som kom. Och man var tvungen att springa ner i källaren eller i skyddsrummet eller vad det nu var. Så sådana minnen. Instinktiva reaktioner som ligger kvar. Och... Men du kom sen till Tyskland från liksom Ostpreussen. Ja, till Kiel-området. Till Kiel. Och bodde där då. Bodde där. Och sen kom du till Sverige. Varför då? Först kom att vi var väldigt fattiga och då var ju Sverige gjorde ju väldigt mycket gott för Tyskland och då tog många svenska familjer mot tyska barn några veckor under sommaren och så kom jag till Sverige. Det var nämligen så att jag gick i en svensk söndagsskola. Det var svenskar som kom som missionärer till Tyskland. Där jag det här är Västtyskland. Efter kriget så växer det upp liksom i det som blev Västtyskland. Så att säga. Det är ändå som var fritt så att säga. Ja. Och där kom det svenska missionärer till min by och började med söndagsskola. Och jag gick där för de lovade oss att om vi gick ordentligt så skulle vi få en påse godis och en present. Och godis fick vi ju inget. Vi hade ju inga pengar. Och present visste man knappt vad det var. Så jag gick alla dagar, eller inte dagar, men söndagar. Och fick ju min godispåse förstås då. Men de såg till att jag kom till en familj i Sverige som var kristna. Och där var jag den sommaren och sommaren efter också. Just det. Och där blev du frälst där? Jag blev frälst i söndagsskolan. Hur var det? Det var inte så konstigt att säga. Ja, vi fick lära oss en minnesvers varje söndag. Och det var jag ganska flitig med att göra. Och så var det bland annat Johannes 3:16. Där det är just då, ty så älskade Gud världen. Att han utgav sin enda son. Och jag lärde mig det. Men när jag lärt mig den ordentligt, då började jag fatta, oj. Jesus gjorde det för mig. För dig. Ja. För mig. Ja, och för Göran. Ja. Och för oss alla. Och så tänkte jag, men den Jesus vill jag tillhöra. Och så blev jag frälst. Så enkelt. Så enkelt kan det vara. Så enkelt och bara tillhöra Jesus. Veta, min synd är förlåten. Tack, jag älskar dig Jesus. Det är så mäktigt.
Och sen så hamnade du i Sverige. Ja, jag hamnade i Sverige därför att det var besvärligt hemma. Mm. Min mamma dog när jag var 13 år. Och så traumatiskt. Det var traumatiskt, ja. Men det fattade jag inte då, utan det kom senare i livet när jag fick bearbeta det. Min pappa, om jag nu ska vara ärlig så här, min pappa hade förgripit sig flera gånger på mig. Så jag fick inte bo kvar hemma när min mamma hade dött. Så jag var tvungen, skulle för, för andra myndigheter då? Ja, för barnavårdsnämnden. De såg liksom att det inte var bra. Det gick inte. Och då frågade de Sverige då om jag fick komma tillbaka till det stället, hemmet där jag hade bott. Det var vart över sommaren. Ja, och de sa ja. Så jag blev kvar där ett år. Sen kände jag bara att jag måste åka hem till mina syskon, för jag hade, hur många hade jag, Göran? Sex syskon. Fem mindre än jag, då yngre än jag. Och min yngste var bara 3 månader när min mamma dog. Och då tänkte jag, nej, jag ska åka hem till dem. Någonting är galet. Och mycket riktigt, det var galet när jag kom hem. För min pappa hade gift om sig. Och tyvärr så var det en väldigt besvärlig fru han hade gift sig med. Så allt var kaos hemma. Så jag fick ta hand om mina småsyskon och vi, ja, det gick. Men sen gick det inte mer. Vår pappa, han försvann, som han hade gjort några gånger innan när min mamma levde också. Då kom vi på barnhem och därifrån sen åkte jag tillbaka till Sverige. Okej. Och där blev du kvar? Ja, där blev jag kvar. Sen började jag bibelskola och sen hittade jag den här mannen där. Var hittade bibelskola då på den tiden? Det var på Götabro, Helgelseförbundets bibelskola. Ja, på den tiden var Helgelseförbundet. HF. HF, just det. Okej. Så möttes vi. Där möttes ni, så möttes ni. Ja. Där möttes vi, ja. Bibelskolan är en bra plats att mötas på. Jag hade bett länge om att få en man. För jag visste att jag skulle till Japan och jag ville inte åka själv. Du hade ett kall till Japan redan då? Ja. Men var om detta? Det bara kändes så att jag skulle åka dit. Ja. Jag kan inte riktigt förklara, men jag visste att jag skulle dit. Ja. Och så, det var därför jag gick bibelskolan. Just det. Och så träffade jag Göran där. Att vara redo? Det var härligt. På bibelskolan, ja. Men jag vill höra om Japan. Jag ska ta en kort paus bara här. Ja, och det får Göran ta. Ja, okej. Okay. Jag ska kolla på detta just nu. Men hörni, Japan, missionärer, det är spännande. Var kvar. Our God.
Halleluja. Hörrni, det där var från Lövhyllofest 2015. Och du kan vara med och stötta det. Du kan plantera träd. Du kan fortfarande skänka in din gåva 500 kronor. Det blir ett träd och ett stöd till denna Lövhyllofest som vi kommer sända igen. Med, det här var ju tidigare, 2015. Det är dags snart igen. Så var med på det, hör du. Du kan swisha in, du kan vipsa in om det är Norge. Du kan ringa in din gåva. Så missa inte den chansen. Plantera ett träd för Israel. Det blir fint. Det blir väldigt bra. Men alltså, vi har ju Japan-missionärer här. Mm. Jag tycker det är, alltså man har folk i missionärer på massa ställen. Men Japan av alla länder, som är ett sånt intressant kultur. Och det är hög liksom intellektuellt, välutvecklat, men också ganska sekulärt. Mm. Och det de har religion, det är ju en väldigt annorlunda religion. Hur kom ni dit och nej, ni måste berätta. Ni får berätta. Vi kommer dit när vi var 25 år. Och ganska unga. Ganska unga, ja. Nygifta. Så det här var typ 1967. 67 kommer ni dit. Ja. Och att komma till Japan då var ganska omvälvande. Ja. Även om vi hade försökt att förbereda oss, så upplevde vi väl ganska snart vi var väldigt dåligt förberedda egentligen. Alltså. Vem kunde förstå det japanska samhället och det japanska tänkesättet och det japanska språket? Ja. Så det var bara att sätta sig på en språkskola, plugga japanska. Och efter 1,5 år höll jag min första predikan på japanska. Och jag beundrar dem som orkade sitta igenom den predikan. Vi var ju där för ett syfte, men vi var ju där för att göra Jesus känd på något sätt. Japan lider ju inte en brist på religioner. Då sa man ofta så här att Japan har 8 miljoner gudar och 800 olika religioner. Hur menar man då? Ja, man hade en väldig massa religioner som var och en hade sina läror. De flesta hade en grund i konfucianism från Kina eller från shintoism i Japan. Mm. Men det var ofta så att starka personer startade helt enkelt en egen religion. Och det var ingen överdrift att det fanns 800 olika religioner. Men de största var naturligtvis shintoismen. Just det. Och där var det då kejsaren som var gud. Just det. Och egentligen sa japanerna att det är ingen religion, det är ett socialt system. Och det låg väldigt mycket i det, men det var faktiskt båda delarna. Mm. Och att komma dit med det kristna budskapet, det var en ganska, ja, ska vi se det positivt, så är det en intressant upplevelse. Det fanns ju väldigt få kristna i Japan. Mm. Kristna hade förföljts, särskilt under andra världskriget. Mm. Många hade faktiskt lidit martyrdöden där. Mm. Och även om man räknade allt som möjligtvis kunde räknas som kristendom, så var ju mycket mindre än 1% utav Japans befolkning kristna. Mm. Dessutom var det då en främmande religion. Mm. Utan att gå för långt in på japanskt tänkesätt, så en tid efter andra världskriget så var Japan vidöppet för västerländskt inflytande. Mm. För då, västerlandet hade ju visat sig vara starkare än Japans kejsare. Mm. Så då var ju någonting gott. Så då tog man in allt man ville. Så det där med makt och vem som var starkast var ganska viktig för dem på något sätt? Eller? Väldigt viktig. Men så småningom så kom ju Japan igen. Man avancerade tekniskt och man byggde upp landet. Och så småningom så såg man inte längre västerlandet som ett föredöme. Mm. Och då fanns det ingen anledning att ta till sig det västerländska, absolut inte västerländska religion. Mm. Utan man byggde upp det japanska tankesystemet igen. Och kejsaren var gud. Och det var inte alldeles enkelt att göra Jesus kända.
Men så Japan, idag är Japan känt för att vara just väldigt sekulärt. Liksom, man har ju sagt, det kanske inte stämmer längre, men man har i alla fall sagt att Japan och Sverige är de världens mest sekulära länder. Men här har jag att det inte alls var så hemskt sekulärt, utan snarare väldigt religiöst. Alltså det är en märklig blandning. Ja. Det är svårt att på svenskt, med svenskt tänkesätt förklara hur Japan fungerar. Ja. Men man var både sekulär och religiös. Varje augusti månad så skulle alla hem till sina hem för att fira obonfesten till exempel. Och det var att man hämtade de dödas andar ifrån gravarna. Mm. Och så firade man fest för både levande och döda i 3 dygn. Och sen skickade man iväg andarna igen. Och det där är ju religion. Men det var ett sekulärt folk som levde med detta. Mm. Vid begravningar var det också sådana religiösa ritualer som alla tog del i. Just det. Och dessutom, kejsaren är Gud. Även om det inte sades högt alltid så låg det under. Det låg kvar. Ja, ja. Och sen hade du alla dessa nya religioner som, vissa av dem var väldigt aggressiva och för en tid väldigt framgångsrika. Så visst fanns det mycket religion där. Ja. Vad fick ni se det som missionärer i detta land och vad var det för er att vara missionär? Att vara missionär var från en sida sett ganska likt att vara pastor eller evangelist i Sverige, men i en helt annan kultur. Syftet var ju att nå människor med budskapet om Jesus. Just det. Det gick väldigt lätt att nå ungdomar. Sen finns det kulturella grejer som var en väldig fälla för oss. Det går så till i Japan att om jag gör något för en annan människa så står den personen i tacksamhetsskuld till mig och ska göra någonting för mig. Om det då kom någon till ett möte i kyrkan och jag eller någon annan predikare så satt de efter en stund och funderade, oj nu jobbar han så väldigt för min skull för jag ska förstå det här. Då måste jag ge honom en gåva utav tacksamhet. Vad ska jag ge honom då? Så funderade man. Så i slutet kom det en inbjudan. Du som vill bli kristen, räck upp din hand. Och då gick ljuset upp för dem. Åh, han vill att jag ska räcka upp min hand. Då blir han glad. Ja, men då gör jag det. Och så vi västerlänningar, innan vi lärde oss det här så blev vi ju glada. Åh, de vill bli kristna. Det ville de egentligen inte. De ville bara komma ur den kniptången de hade hamnat i. Att de var tvungna att göra något för oss. Så det var många besvikelser när de som då hade räckt upp handen, de aktade sig för att komma tillbaka till kyrkan. För vad ville de att man skulle göra nästa gång där? Okej, wow. Som japan sa ju, när man frågar en japan när han den blev frälst, de sa inte då och då, utan de sa, jag döptes. För en vuxen döptes ju när de hade blivit kristna. Jag döptes då och då. Det bestämde de. Nu är jag kristen. Just det. Inte innan liksom, utan de läste Bibeln och de fick undervisning och så vidare. Just det. Wow. Och sen ska jag vilja tillägga att vara vara missionär i Japan som utlänning, det var svårt många gånger tycker jag, bland folket och så där. För ofta när man gick ut på stan eller skulle handla och så där, alla tittade på en så här, så hörde man utlänning, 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 som de liksom viskade efter. Det. Och det kändes ju lite så här. Just det. Speciellt de gånger när man var lite trött och sliten. Då blir man ju lite känslig också då. Just det. Men vi trivdes i Japan samtidigt. Mycket. Fantastiskt. Ja, gott att ha er här. Så jag tycker det, alltså, just med missionen, jag tror ju att Sverige behöver ju sända missionärer igen. Vi har ju ett missionsfält som kommer till oss. Missionsfältet kommer till oss. Va? Vi ska missionera för de som kommer hit och för de som är svenskar. Men jag tror att vi ändå fortsätter behöver sända ut missionärer. Vi ska sända ut i större skala. Ja. Och det Petrus sa så här, att det du predikar om, det får du. Och därför så predikar vi om missioner. Vi ska sända ut igen. Ja. Vi var, när vi var där ute, när vi var som mest, vi var väl 98 missionärer. Ja, svenska missionärer. 98. Vi är ju inte så stort land, Sverige. Nej. Det ska bli ännu fler än så. Yes. Och idag finns det bara 6 eller 7 tror jag, svenska missionärer där. Men det ändrar vi på, hörni. Ja, det måste vi. Och ni där hemma,
varför, tänk om du är kallad till att bli missionär. Det kanske är så, du kanske inte är redo ännu, men det kanske är lite kall på ditt liv. Jag vill uppmuntra dig att i så fall be över det. Och då vill jag fråga er, om man känner att jag är inte redo än, kanske bara är 16 bast eller sådär, men eller vem vet? Eller kanske är 49 och jobbar, men om det ligger så här lite latent, vi har kort tid kvar på oss här, men om det ligger någonting att bli missionär, vad gör jag då? Då börjar jag utbilda mig för det. Sikta fram emot att kunna åka. Sikta? Ja, sikta fram emot det. Börja. Mm. Det är så lätt att resa idag. Varför inte göra en provresa till ett missionsland för att se vad du behöver koncentrera dig på att lära dig innan du reser dit för att vara missionär. Och även lära känna, kommer jag att passa in i det här? Kan jag anpassa mig tillräckligt? Därför att tyvärr är det så att utav alla som reser ut som missionärer så är inte alla som håller ut så länge. Och det är faktiskt ganska populärt just nu att för svenska ungdomar att åka till Tokyo och lära sig japanska. Så varsågoda. Wow. Ja, men det behövs. Och Jesus namn ska ju predikas för alla folk. Verkligen. Så viktigt. Så viktigt. Hörrni, kvällen börjar bom så slut här. Ska vi inte ta och be det sista? Och vi har kommit in flera, det har kommit in en massa bönämnen, så vill ni vara med och be kort för det? Och ni där hemma, vi bara ber nu sista stunden som är här tillsammans. Och här är ni med. Så vi bara tackar här att du är med just nu. Tack Jesus. Tack för din närvaro. Halleluja Fader, halleluja. Och det har kommit in en massa bönämnen här. Vi bara ska lägga händerna på dem här just nu. Vi får ta lägga handen på det här. Det är någon som har cancer här. Det är som vi var tidigare med en pappa som är ensam med fyra barn när de har blivit lämnade. En som är nedstämd och sådär. Och vi bara ber för det också. Vi lägger handen på det här nu i Jesu namn. Tack Fader. Jesus, du ser alla bönämnen här. Du ser alla bönämnen. Tackar dig för det. Och här skriver så skriver in också här att här ska uppenbara sitt kall för dig. Och det ska vi ber för det också. Vi ber för de kristna i Märsta i Jesu namn. Och vi ska be också här Jesus för den som vill kunna hitta arbete i det som du har utbildat dig till. Och det är tungt som det gör just nu. Men vi ska be att du ska få ett jobb i Jesu namn, Herre. Tack Jesus. Halleluja, Fader. Halleluja. Vi ska be för en dam som är ont i korsryggen och i knäna. I Jesu namn. Helige Ande, kom. Tack att du griper in just nu. Du griper in. Tack Herre att du gör det. Vi lovar dig. Vi tackar dig. Halleluja, Fader. Tack att du möter med den som känner sig nedstämd. Lyft av det just nu. Låt din glädje få fylla den personen. Jesu namn. Jesu namn. Jesu namn. Herre, vi ber för de som är sjuka, svaga. Herre, vi ber om helande i namnet till Jesus. Jesu namn. Vi ber om läkedom. Och vi talar ut att i namnet Jesus finns läkedom och helande. Halleluja. Amen. Hörrni, Gudsyn, tack att ni var här, älskade vänner. Välkommen tillbaka. Tack att ni har varit med hela kvällen här. Gud välsign er. Hörrni, vi ses snart igen. Imorgon faktiskt. Godnatt.